Men nu till kvällens program där vi får en direktsändning kring ett mycket aktuellt ämne. En temakväll om säkerhet, sårbarhet och vårt lands försvar. Afton. Sverige är oslagbart. Ja visst, så länge vi inte angrips. Angrips vi så finns det de som uppseendeväckande nog säger att svenska försvaret duger inte mycket till. Det är felkonstruerat, säger de. Ändå så är försvaret bara en del av säkerhetspolitiken. Vi har ju så mycket vi vill försvara. Vår frihet, vårt moderna samhälle, våra rättskaffens politiker, vår natur. Fast det är klart, naturen är redan angripen av miljöförstöringen. Och de rättskaffens politikerna går genom skandal efter skandal. Och det moderna samhället är sårbart, det fungerar ibland knackigt. Och är det så att det brinner en elkabel någonstans, det fungerar ingenting. Och det är i fredstid. Hur ska man försvara sånt? Säkerhetspolitik är egentligen ett fascinerande ämne. Det innehåller oerhört många frågor. Här är några frågor vi skulle vilja ta upp. Karin. Blir det något krig? Finns det något annat hot som kanske är lika farligt? Vad har vi för försvar mot de här hoten och vem är det som bestämmer hur det försvaret ska se ut? Det finns några saker som vi i alla fall inte vill försöka trassla in oss i, även om vi har tagit 2,5 timmar på oss. Vilka regementen ska vi lägga ner och var ligger de? Hur många kronor exakt har försvaret fått mindre de sista 10 åren? Vad är rykten om senaste smuggelhärvan om vapen och liknande saker? Nej, det vill vi inte försöka trassla in oss i, för att vi vill försöka, om vi kan, se det lite mer i stort. Och för alla er som medverkar här så har vi bestämt oss för regeln att det blir 5 minuters utvisning för den första som säger omedelbar strategisk operativ betydelse eller unilateral truppreduktion. Låt oss försöka ge er några smakprov allra först av det som vi sen ska ta upp lite senare. Krig. När ni hör ordet, vad tänker ni på? Kulor, krut och bomber? Det är moderna tider, för det behöver faktiskt inte vara så. Man startar ju krig för att försöka uppnå någonting. Och kan man uppnå det utan att skicka ut soldaterna och kulorna och krutet, då är det naturligtvis bättre. Och framförallt är det väldigt mycket billigare. Sånt krig har Sverige varit inblandad i på senare tid. Och förlorat. We've got problems with Sweden. They're doing business with the Soviets again. This time we better hit them hard. Yes, Mr. President. USA förklarar krig mot Sverige. Orsak. Sverige säljer datateknik till Sovjet. Tekniken kom i 4 containers. Varför bevakades den med polisens kulsprutor? Pentagon skickar specialagenter till Sverige. De kräver lådorna tillbaka. Svenska regeringen vågar inte protestera. Ja, officiellt säger Sverige, det handlar om krigsmateriel. Var det verkligen krigsmateriel? Enligt Pentagon var det civil teknik. Ändå kräver nu USA att Sverige skärper sin exportkontroll. Krismöte i regeringen. Ska man lyda USA och riskera neutraliteten? Juni 1986 kapitulerar Sverige.
en lag införs som förbjuder export av avancerad teknik till östländer. Från Sovjet frän kritik. Sverige är inte neutralt. I USA är man nöjd. Kriget är vunnet. Sverige är besegrat. Det här är en alldeles sann händelse, Pierre Schori, även om du kanske inte vill kalla det krig. Tror du verkligen att Sovjetunionen tycker att vi är neutrala? Jag vill bestrida att det är en sann beskrivning som gavs här. Till bilden av det som Bo Holmström sa så hör jag också att man ska beskriva saker och ting på rätt sätt. Det här är ingen riktig beskrivning. Det här rörde sig om att amerikanerna, de amerikanska varor så att säga, ställer krav på säljarna eller köparna att de icke ska vidareexportera dem till öst. Mm. Och här var det en köpare som försökte smuggla iväg detta undan amerikanerna genom Sverige. Och det var ju inte svenska regeringen var inte inblandad på något sätt, utan svensk territorium blev utnyttjat som transitland. Och det är klart, det är en svår fråga för ett neutralt land. Nej, om vi skulle bli territorium för den här typen av transitering som inte vi har något att göra med. Man försöker smuggla igenom varor som är belagda med vissa förbud i andra länder. Och därför, för att skydda svenska intressen så att säga, så tog vi en lag som ger svenska regeringen möjlighet att agera. Tack, Pierre. Vad har nu detta med försvarsfrågan att göra? En sophög. Jo, det rika västlandet. De nordliga länderna glupar i sig allt mer av jordens resurser och lämnar ett berg av sopor efter sig. För utvecklingsländerna så blir det allt mindre kvar. Konflikter mellan människor, såväl som mellan folkgrupper och stater, uppstår ofta när rikedomarna är orättvist fördelade. Inga Thorsson, hur påverkar det här sopberget vår säkerhet? Sopberget åskådliggör den orimliga skillnaden mellan den rika och den fattiga världen. Om den skillnaden får bestå så kommer de fattiga folken att göra uppror. Och detta är en allvarlig säkerhetsrisk för oss alla. Om man vill slå ut ett land och använda dess territorium, då verkar det kanske lite slöseri att skicka dit tusentals man med bombplan och soldater och alltihopa. Och man kan göra det precis lika enkelt med några tiotals vältränade sabotörer. Spetsnas. Det här är försvarets egen film. SA-70 från 702, kom. SA-70 här, kom. Ja, vi är framme vid transformatorstationen nu och går in. Det verkar lugnt så här utifrån. Klart slut. Lugnt och stilla. Nu tar vi isen. Ja, nu ska det inte vara mer. Carl-Johan Åberg, i försvarets film, den här filmen, talas det om mystiska magsjukeepidemier som tycks sprida sig med dricksvattnet.
Vad ska vi med JAS-plan till om alla piloterna sitter på toaletten? Du, Sverige utsätts ju för många olika sorters hot. Och vi kan ju inte i förväg säga vilket hot vi kommer att bli utsatt för. Skulle vi kunna be, då skulle vi kunna koncentrera alla våra försvarsansträngningar på just det hotet. Men det är ju ett helt spektrum och därför måste vi ha JAS, eventuellt, det är frågan om något som ska utredas. Båtar och armé och allt sådant. Så att det går inte att isolera en hotfaktor. Nu är det faktiskt så att det finns svenska soldater som tränas för att möta den mest förslagna sabotör och döda dem i kallt blod, med kniv. Ni skulle bara ana hur de tränas. Unga svenska män i träning, det här har ni inte sett förr. Titta ordentligt på kniven. Skär, hugg. Skulle kunna klara av att ta livet av en rysk soldat nu med den utbildning du får? Ja, jag hoppas det här med att stå öga och öga mot han. Han har gjort vårt land någonting. Då kommer jag göra allt för att döda. In, skär, upp, fan, ta tag, svep, ner, korsa benen och skär. ÖB Bengt Gustafsson, ryssen har svenskarna varit rädda för i alla tider, även historiskt. Och så här kommer Gorbachev och en trevlig typ och på gränsen till någon sorts socialdemokrat. Är det viktigt för försvaret att ha en tydlig och farlig fiende? Nej, vi har ingen tydlig och farlig fiende därför att det kan mycket väl sättas in stridskrafter från olika länder mot Sverige. Det är vår situation. Jag tror inte alls man ska tro att vi får vara blå ögon skulle lämnas i fred av den ena eller andra parten. Utan det kommer att bero av krigsmålen i stort. Och hur värdefullt svenskt territorium är för den ena eller den andra sidan. Så det går nog inte att välja i förväg. Vår omvärld förändras, tack och lov skulle man kunna säga. Just idag så träffas NATO-Varsava-pakten i Wien och NATO lägger fram ett förslag till ytterligare nedrustning av konventionella vapen den här gången. Ett svar på vad Gorbachev förut har sagt. Och vad gör vi i Sverige? Jo, här pågår den största militärövningen sedan 1964 i södra Sverige. Traditionellt sett, det största hotet mot Sverige heter nu Murmansk. Basen, kärnvapen och allt. Låt oss visa en liten film som i blixtbelysning visar att det kan förändras också där, i området runt Murmansk. NATO genomför här sin största övning någonsin på Nordkalotten. 45 000 man, därav 19 000 amerikaner, visar de militära musklerna i Nordnorge några mil från den svenska gränsen. I övningen deltar 200 krigsfartyg, däribland USAs modernaste hangarkryssare Theodore Roosevelt. Bara detta enda fartyg har med största säkerhet 100 atombomber ombord, förutom 90 flygplan och en besättning på 6 200 man. En flytande fästning som tillsammans med sina 20 understödjande krigsfartyg och ubåtar spelar en huvudroll i USAs nya strategi i det här området. Ja, att Murmansk skulle bli en kärnvapenfri zon kan vi väl knappast räkna med inom överskådlig tid. Men hur är det med Norden och vad gör Sverige i de ansträngningarna? Alltså, som jag ser på det så har den svenska regeringens zonarbete har inte ens lyckats påverka debatten om kärnvapennedrustning i världen. Och jag tycker det är värre än så, därför att över hela Europa så diskuterar man nu nedrustning och hur man ska kunna utnyttja Sovjets och USAs behov av att nedrusta militärt. Och inte bara diskutera utan man genomför militära nedskärningar. Medan den svenska regeringen och de nordiska regeringarna förhåller sig oerhört passiva och missar möjligheten att få Sovjets och USAs nedskärningar att också genomföras i det nordiska området. Tack, Lasse. Här bakom skynket så har vi satt en celebergrupp. Här sitter representanter från Örebro. Med kommunen, Axel Gislén. Här sitter kyrkan, biskop Jonas Jonsson. Här sitter representanter för facket. Massmedia i Örebro
Och här sitter Lede Fi, ledd av före detta arméchefen Nils Sköld. Förutsättningarna är att Örebro är ockuperat. Och civilbefolkningen vill inte spela med på vad ockupanten kräver. Civilbefolkningen vill göra motstånd och Fi ska reagera på det. Spelet kan börja. Det är väl Fi som börjar. Örebroare, vi har kommit som vänner. Vår regeringsmål är fred. Men vår nation har utsatts för oacceptabel provokation och krigisk aggression. Vårt mål är att återupprätta världsfreden. Och med er hjälp, örebroare, och med ert samarbete är detta möjligt. Allas vår önskan är fred, frid och frihet. Inför det här programmet har vi låtit göra en attitydundersökning. Vi har förutsättningslöst frågat svenska folket. Det största hotet mot vårt land just nu, ja, det man omedelbart tänker på, det är väl miljön. Miljön är väl ena. Miljöförstöringen och det andra, det är hotet från någon främmande makt kanske. Krigshot. Krigshot, ja. En spontan reaktion är våra politiker som är valda av oss. Att de inte sköter det. Det är för mycket tjafs. Byråkrati. De gör inte det de egentligen borde. De styr inte landet. Ja, jag tror att det är... Vad heter det? Miljö. Ja, såna förgiftningar i miljön och sånt där helt enkelt. Det är det som skrämmer mig mest, tror jag. Barnen som växer upp och det liksom är... Så mycket skit helt enkelt. Spelet kan börja. Det är väl Fi som börjar. Örebroare, vi har kommit som vänner. Vår regeringsmål är fred. Men vår nation har utsatts för oacceptabel provokation och krigisk aggression. Vårt mål är att återupprätta världsfreden. Och med er hjälp, örebroare, och med ert samarbete är detta möjligt. Allas vår önskan är fred, frid och frihet. Inför det här programmet har vi låtit göra en attitydundersökning. Vi har förutsättningslöst frågat svenska folket. Det största hotet mot vårt land just nu, ja, det man omedelbart tänker på, det är väl miljön. Miljön är väl ena. Miljöförstöringen och det andra, det är hotet från någon främmande makt kanske. Krigshot. Krigshot, ja. En spontan reaktion är våra politiker som är valda av oss. Att de inte sköter det. Det är för mycket tjafs. Byråkrati. De gör inte det de egentligen borde. De styr inte landet. Ja, jag tror att det är... Vad heter det? Miljö. Ja, såna förgiftningar i miljön och sånt där helt enkelt. Det är det som skrämmer mig mest, tror jag. Barnen som växer upp och det liksom är så mycket skit helt enkelt. Är det det allra allvarligaste? Ja, det tycker jag. Jag tycker på något sätt krig och sånt är... Det var man mer orolig för när man var mindre. Hotet, det finns väl inget hot mot Sverige? Mot vårt land alltså? Det tror jag inte på. Om du tänker på framtiden för dina barn och barnbarn. Ja, det är ju miljön. Jag ser väl på Polen hur de håller på nu. De förgiftar halva världen. Ja, jag skulle säga att det är nog terrorism. Och sen skulle jag självklart naturförstörelse. Om det skulle bli större spänning i världen så att supermakterna har behov av det svenska territoriet och vandrar över Sverige för att komma åt vad som finns bortom, för att komma åt Atlantkusten. Det är svårt att svara på. Jag ser inget direkt hot. Det är väl i sig ja, miljöförstöringen i så fall som kan vara ett stort hot mot Sverige. Ja, det är miljön, det är det som är värst. Du har ju märkt nog sista året för makrillen och allting.
att det blir sämre och sämre. Föroreningar som förstört. Det största hotet för hela vår värld idag, det är naturligtvis miljöförstöringen. Jag tror att den kommer att svetsa oss samman i världen. Jag hoppas på det. Så att alla andra hot kommer att blekna i den jämförelsen. Ja, det här var några enkätsvar och de är inte tendentiöst utvalda minsann. Sveriges Radios avdelning för publikundersökningar gjorde före sommaren och efter sommaren en förutsättningslös fråga till 750 stycken svenskar. Vad är det största hotet mot Sverige? Och de svarade ungefär så här. Siffrorna exakt var så här. 7 av 10 tillfrågade, 69%, anser att miljöförstöringen är det största hotet mot Sverige idag. Samhällsvåldet, videovåldet, tyckte 7% var det största hotet mot Sverige. Sen kommer faktiskt byråkratisk röta, alla skandaler och affärer som berör regering och politiker. 4% tyckte att det största hotet mot Sverige idag är våra politiker. Och sen 3% bara, främmande makt, militärt angrepp. Och följaktligen, när samma svenskar tillfrågades vad de skulle vilja ge mer pengar till, om det nu fanns mer pengar att ge till något, då fördelades svaren ungefär likadant. Siffrorna 46% mer till miljövården, sjukvården nästan lika många. Skolan 19% av vad de tillfrågade ville mer pengar dit. Barnomsorgen 14% och till försvaret då? Ja, bara 4% tycker att försvaret skulle ha mer pengar. Karin? Du, Bengt Gustafsson, som är överbefälhavare i Sverige, vad tycker du är det största hotet mot Sverige? När man värderar det här och hur man ska göra så måste man, tror jag, ställa sig 3 frågor. Det första är, hur stor är sannolikheten för något? Om vi då tar miljöförstöringen så behöver vi inte tvivla om sannolikheten, för den är redan här, va? Mm. Nästa är då, vad blir konsekvenserna av hotet? Och det tredje blir, kan man göra någonting åt det? Och alla de där 3 sakerna måste man värdera, va? Och jag håller med om nu, om vi går igenom skalan här, att hotet om krig i Europa just nu är väldigt låg, har varit sedan mitten av 60-talet. Så sannolikheten för krig, den värderar jag också som låg. När det däremot gäller konsekvenserna för Sveriges folk, så är de oerhört stora. Och sen kommer man till, kan man göra någonting åt det? Och det kan man. Och så kan man gå igenom faktor för faktor och bilda sig en uppfattning. Och då tar det en väldigt lång tid att bygga upp ett försvar. Är då konsekvenserna av det i och för sig just nu osannolika hotet låg, eller de är stora, va? Så kan man ändå behöva satsa resurser för att få en osäker framtid, kunna möta när hotet ökar. Så du vill i och för sig gå med på att miljöhotet är stort, men ja, att det militära hotet eller hotet om ett militärt anfall ändå inte kan värderas så här lågt som man har gjort här? Jo, hotet som sådant, att det skulle inträffa idag eller imorgon eller nästa år. Men om bilden förändras så är konsekvenserna väldigt stora. Och vi kan inte rätta till ett dåligt försvar på 2 eller 3 år. Det tar 10-15 år. Vad ska man ge mest pengar till då, om man har några pengar över? Ska du inte dra konsekvenserna av din eget resonemang och ge mindre pengar till försvaret, mer till miljövården då? Ja, men det är det jag säger, att det tar så lång tid att bygga upp vad man river ner. Mats Ekeblom från Civilförsvarsförbundet, vad tycker du är det största hotet mot Sverige? Ja, jag håller med ÖB i de här resonemangen om sannolikheterna. Miljöförstöringen är här och den måste vi satsa oerhört mycket på att möta. Mm. Och sen är det helt klart att den här stora invasionen över Östersjön som mycket av det svenska försvaret är uppbyggt mot, det är det mest osannolika av alla osannolika hot. Och ändå är det det vi förbereder oss på att försvara oss emot. Ja, nu har ju nya ÖB kommit med lite nya tongångar och i senaste försvarsbeslutet har man ju kommit med lite nya tongångar. Så att det är inte längre Normandie-invasionen som är grundläggande, utan det här överraskande angreppet. Och det är en mycket svårare situation egentligen. Mm. Och den är då sannolikare kanske, eller mindre osannolik. Vi ska komma tillbaka till det. Jag vill bara fråga Hans von Hofsten också. Vad tycker du är det största hotet mot Sverige? Ja, just nu är det miljön. Mm. Men vi ska inte glömma bort att det finns en annan verklighet också. Och den återspelas i ubåtskränkningarna. Vi har fientliga militära förband på svenskt territorium i fredstid. Vi får inte glömma bort det. Vilka militära förband är det? Enligt min uppfattning är det Sovjetunionens ubåtsförband. Så att Sovjetunionen är ett allvarligt hot mot Sverige idag? Det vet jag inte, men jag kan bara konstatera att Sovjetunionen förbereder sig för att kunna anfalla Sverige om det skulle bli behov av det. På
på ett sätt som är alltför inträngande för att det ska vara trevligt. Vi ska komma tillbaka till det också. Bosse? Neutraliteten. Det är en av grundstenarna i svensk säkerhetspolitik. Vi ska vara alliansfria i fred så att vi kan vara neutrala i krig. Är vi det? Eller har vi gjort oss så fullständigt beroende av all västlig teknologi att vi knappast kan komma att vara neutrala? Att det är någonting som vi bara säger, som ingen egentligen tror på att vi kommer att kunna vara. Sommarens uppmärksammade flottbesök. Kryssaren Ticonderoga från den amerikanska flottan på väg in i Stockholms hamn. Direkt från den stora Östersjöövningen Baltop 89. Med eller utan kärnvapen ombord? Det var frågan som den svenska opinionen inte fick svar på. Genom att olika länder tillåter de här båtarna att komma in och bunkra så gör man det lättare för kärnvapenmakterna att åka runt med båtar som har kärnvapen ombord. Och vi underlättar alltså upprustningen som sker på haven idag. Inga kärnvapen i våran hamn. Kärnvapenfartyg besöker regelbundet Stockholms hamn. Detta trots att samtliga nordiska länder förbjuder kärnvapen på sitt territorium. Bort utan tjafs! Bort utan tjafs! Men det är inte så enkelt som att tacka nej till ett besök även om man är i neutralt land. Den amerikanska regeringen har förklarat att man vill kunna komma från en Östersjöövning in i svensk hamn utan att varken bekräfta eller förneka om man har kärnvapen ombord. De nordliga haven och Skandinavien är i fokus för den amerikanska marinstrategin idag. Vad betyder det för Sverige? Har Sovjets och USAs militära intresse krupit oss närmare in på livet? Har det kluvit den svenska makteliten och påverkat neutraliteten? Det här är frågor som forskaren Ola Thunander tar upp i sin nyutkomna bok Cold Water Politics. Problemet som jag ser det är väl att traditionellt sett har det funnits två strikt skilda makteliter i Sverige. En tydligt neutralistisk maktelit som då domineras av regering och kanske militärledning och utrikesledning. Och sen en starkt västorienterad maktelit som domineras av det militärt industriellt samarbete västerut och inte minst med USA. Så att det har skett en förändring i svensk neutralitet på det sättet. Man skulle kunna säga att tidigare så har Sverige genom att det har varit en regional stormakt kunnat hålla de faktiska eller egentliga stormakterna på avstånd. Men nu så verkar det som att Sverige så att säga skulle vara neutralt därför att man så att säga snarast befinner sig inom maktblocken, att man så att säga tillhör båda sidor. Men vad skulle det kosta att tacka nej till ett amerikanskt flottbesök? Nya Zeeland har gjort det med påtagliga diplomatiska och militära följder. Akilleshälen för det neutrala Sverige är det starka beroendet av både civil teknik men framförallt vapenteknologi från USA. Inget svenskt stridsflygplan från Tunnan till JAS har kunnat lyfta eller beväpnas med enbart svensk teknik. Men i och med JAS-planet så har beroendet och samarbetet fördjupats. Från amerikansk sida så har man också förväntningar på det svenska flyget. Det ligger nära till hands att det förväntas gynna NATOs intresse i norr. Men ett nära militärt samarbete är inte heller helt nytt. Nu så kommer det fram i och med att de amerikanska arkiven öppnas för slutet av 40-talet och början av 50-talet. Så visar det sig att det har funnits mycket nära amerikansk-svenskt militärt samarbete. Det var fredagen den 13 juni 1952 som en svensk DC-3 taxade ut från Bromma flygplats, lyfte och försvann för evigt. Uppdraget innebar signal- och radarspaning över Östersjön och framförallt den sovjetiska militära aktiviteten som var högintressant under det kalla kriget på 50-talet. Ombord på DC-3 så fanns för den tiden avancerad teknisk utrustning köpt från USA.
Den så kallade Catalina-affären var ett faktum när ett svenskt spaningsplan några dagar senare blev nedskjutet av sovjetiskt jaktflyg. Under Catalina-affären så, eller rättare sagt den DC-3 som man från, som Sovjetunionen sköt ner, ägnade sig åt signalspaning mot det baltiska området och som då... Det var ju en ett svenskt flygplan då svenskt, som... Svenskt signalspaningsflygplan som då levererade information direkt till USA eller direkt till amerikanska ambassadören. Det är ju oerhört, det är ju uppseendeväckande så att säga att Sverige då kunde gå så långt i sin bästa Jag tror i och för sig att man har haft ett, på det området ett nära samarbete med USA hela tiden. Och det är väl vad säga varit ett, en typisk del av så den västorienterade aktiviteten. På 50-talet så handlade det om det amerikanska bombflygets väg mot öster. Idag så är det kryssningsmissiler som ställer den svenska neutraliteten på prov. Men å ena sidan så finns det ju ett, från den neutralistiska elitens sida ett starkt intresse av att ha en kapacitet att skjuta ner kryssningsmissiler som kränker svenskt territorium. Medan det då skulle vara lite annorlunda från den västorienterade sidan och att man snarare då, det har ju då sagt att, man signalspaning, svensk signalspaning mot, mot sovjetiska luftförsvarssystem skulle kunna ha en roll i det sammanhanget. Att Sveriges läge i närheten av den ena militära stormakten ställer speciella krav på neutraliteten är ingenting nytt. Men är då den svenska neutraliteten mer kluven idag? Och var går gränsen för hur djupt vårt beroende av vapenteknologi utifrån får tillåtas bli? Ja, det är den svenska politikerna som har frihet att bestämma var gränserna går för neutraliteten. Så länge den är trovärdig i omgivningens ögon. Är den det? Björn Eklind, du är sovjetexpert vid FOA, Försvarets forskningsanstalt. Tror du att Sovjetunionen tycker att Sverige är neutralt? Ja, det finns, för det första har det alltid funnits en väldigt stor misstänksamhet i Sovjetunionen mot allting som inte står under det landets kontroll. Den misstänksamheten har börjat lätta nu under Gorbachevs era de sista åren. Men visst finns det också anledning för Sovjetunionen att dra slutsatser av vårt beroende av teknik och vår verksamhet på underrättsområdet och andra saker. Mm. Vi borde intressera oss för kanske vilken hotbild man upplever i Sovjetunionen. Det är ju också en bit av vår neutralitet. När det gäller underrättelseområdet så har du tidigare varit befälhavare på spionfartyget Orion och borde ju veta lite grann om hur sånt här går till. Det förnekas ju egentligen inte att det finns ett samarbete mellan Sverige och västliga underrättelsetjänster, men det brukar beskrivas som något ganska harmlöst och vänligt och snällt. Det handlar om att byta äpplen mot päron, brukar man säga. Vad är det för äpplen och vad är det för päron? Ja, man vill ju inte beskriva det egentligen, och det är därför man använder uttrycken äpplen och päron. Men det är klart att ska man kunna byta äpplena mot någonting eller få äpplen som man vill ha, så måste man ju ha päron som den andra vill ha. Och det innebär ju alltså att ska man ha någonting att byta bort, så måste det vara någonting som den man byter med är intresserad av. Och då gäller det att fundera på vad man kan ha att erbjuda. För jag ta upp den här teknologiaspekten lite grann? Jag menar, det reella innehållet i neutralitetspolitiken, det säger att i en krissituation måste det militärförsvaret i Sverige kunna driva sina system utan hjälp utifrån. Och det kan det. Det andra är att det svenska folkhushållet ska överleva även om vi inte har import. Och det kan vi fortfarande. Det är de två reella. Sen finns det då en optik ovanför det här. Optik har också politisk betydelse. Men i de här två reala funktionerna som är av utslagsgivande betydelse, där har vi klart än så länge. Vi klarar alla våra system själv på militär sida. Folkhushållet kan klara en krissituation. Men om vi i det här läget, om vi skulle hamna i ett krisläge där vi ligger mellan öst och väst, tydligt i ett krisläge, tror du då ärligt talat att vår motståndskraft mot väst på grund av vårt stora teknikberoende är särskilt stort? Ja, vi kan driva vårt samhälle inte på den levnadsstandard vi har idag. Mm. Jag vill säga att
teknikimporten från väst, som sannolikt inte bara är militär utan i allra högsta grad civil, den har störst betydelse för vår levnadsstandard. Därmed också för vår ekonomiska nivå, till exempel att göra något åt miljövård. Mm. Det reala är att vi måste kunna driva vårt totalförsvar själv utan hjälp utifrån. Och det kan vi. Björn, tillbaka till den här frågan om underrättelseverksamhet. För det är ju ändå en del av något som man har kritiserat ifrån. Ja, både från fredsorganisationer och ifrån andra delar av samhället. Sista veckan påstods det att CIA hade hjälpt Säpo att bugga ryska diplomater. Tror du att det kan stämma? Att man har ett sånt teknikutbyte? Jag vet inte vad CIA har gjort här och jag vet ingenting om den historien. Men visst kan det väl hända att det finns ett teknikutbyte. Det här är ju specialmateriel av ganska kvalificerat slag. Mm. När det gäller det ÖB sa om tekniken, det är klart att vi ska kunna driva våra system. Men i det här, och det kan vi också, men i den här biten ligger också att man i Sovjetunionen ska tro på att vi kan det. Det finns en förtroendebit i alla de här som vi ibland tappar bort. Ja, jag håller med om det jag kallar optik. Och den optik har också betydelse i politik. Mm. Får jag säga där också att den här fixeringen vid att vapenteknologin är utländsk tycker jag är lite olycklig. Därför att vi har i kris och krig vad vi har i fred, vad vi har nu. Va? Det kommer inte att tillverkas som nya JAS-flygplan och sånt när det är kriget kommer inte. Utan vad som är mer besvärande, det är ju den teknologiimport som vi behöver för att driva samhället. För där har inte samhället den beredskapen som det militära försvaret har. Mm. Tillbaka till hotbilderna. Du säger, Hans von Hofsten, att du tycker att Sovjet är det militära hotet emot Sverige som finns. Tror du att du är ensam om att tycka det i militärvärlden? Nej, det är nog allmänt spritt om man säger det idag, under överskådlig tid. Mm. Vilket naturligtvis inte för den skull utesluter andra bilder. Och ändå så talar man om fienden som någon som talar stormaktska och heter stormakten och så. Ja. Är det bra? Ja, vi gör det ibland. Men yrkesmannen tänker nog mera i hardware, så att säga, på den mest sannolika motståndaren. Tror du Bengt Gustafsson också gör det? Jag vet inte, det får du väl fråga honom eftersom han sitter här. Mm. Jag säger alltid vad jag tycker. Jag sa nyss att det är beroende på krigsmålen i stort. Mm. Det finns situationer då bägge sidor, med de resurser man har, på NATO-sidan är det framförallt sjö- och flygstridskraft, inte kommer att dra sig för att utnyttja svensk luftrum och sköta ett ord. Bosse? Ja, här säger ÖB då att vi kan klara oss folkhemmet i avspänning. Vi är inte alltför beroende av väst. Jag vet inte om ÖB har läst den här boken. Tekniken som vapen av Mikael Holmström och Tom von Sivers. Har du läst den? Nej. Du har inte läst den? Vad det står här? Utdrag. Utdrag, ja det står här då. Alltså förutom de här dataaffärerna som vi pratade om förut och som du tyckte vi beskrev lite fel, så står det då att allting som ingår någon som helst amerikansk teknik i måste vi ha tillstånd ifrån USA, papper, stämpel, att få vidareexportera. Och det gäller då, jag tittar, jag behöver inte ens läsa att jag bildar, symaskiner, steriliseringsapparater, jaktplan förstås, telefonväxlar från Ericsson, vägmaskiner. Om man läser lite längre fram så säger ingenjörer och andra som tillfrågar det här, får vi inte den här tekniken, då är det häst och vagn för oss. Vad säger du? Ja, du kan få läsa. Jättetack. Men du kan få kommentera den redan när du läser. Gärna det. För jag menar, är vi så beroende utav väst? Hur kan vi då säga att vi ska vara neutrala? Vi har ju för det första, så beroende är vi inte av väst, vi har ju för det första en egen inhemsk teknologi som försvarar sig mycket bra på världsmarknaden. Ja, men ofta och ingår svensk, det som amerikanska chip där och då åker man in under det här. Svensk teknologi bestämmer vi själva över. Där är vi här i vårt eget hus. Sen är det riktigt att tekniken har blivit ett vapen i världen, och högteknologin särskilt, som då USA är mästare på. Och säljaren USA ställer krav på köparen när det gäller särskild teknik som de menar kan användas också för militära ändamål. Symaskiner. Där ställer de en. Jag har talat om telefonväxlar. Men kanske tala om hur det beskrivs. Och då är det upp till köparen att göra upp om de vill ha den här eller inte ha det här. Nu är det svenska regeringen inte inblandad i de här situationerna. Utan det här, nej, svenska regeringen är inte inblandad i de här situationerna. Utan det här är, det finns, existerar arrangemang mellan företagen
och amerikaner, det är riktigt. När det gäller högteknologi. När det gäller exportkontrolllagen, det är någonting annat vi talar om, den här transiteringen. Det är någon helt annan sak. Och det hade att göra med att man tog i tullen i Helsingborg ett antal containers som visade sig vara klassificeras som krigsmateriel. Och det var alltså någon anonym figur som hade köpt upp det, skickat runt hela jordklotet för att lura amerikanerna. Mm. Och sen hamnade de i Sverige. Det kan ju inte vi tillåta att vi ska bli utsatta för sånt. Det har inte vi med att göra. Men trassla inte in i den affären, för man ser det lite i stort, och du kan studera boken då ikväll, så kan man ju se att öst- och västblocket är i konflikt med varandra. Har varit kallt krig och allt möjligt. Västblocket vill inte att öst ska avancera sig tekniskt, och vi spelar med på deras villkor. Nej, det gör vi inte alls. Och exportkontrolllagen? Det är transitering vi talar om då. Och den vill inte att vi ska trassla oss in i, men det är inget att trassla sig in. Den går reda ut. Det är ett vapen vi har skaffat oss för att icke bli använda för transaktioner som betraktas illegala i något land. Varför ska vi bli invandrade i sånt? Varför ska vi vara ett genomgångsland för sånt som betraktas som smuggling? Låt oss hantera våra egna grejer som vi själva vill, och det gör vi. Vad säger Lars Ångström som... Du sitter här, ska vi säga, parentetiskt istället för Silla Lund, som vi sa skulle komma, men som tyvärr blev sjuk. Du är välkommen. Pierre försöker, tycker jag, slingra sig ut ur vad det egentligen handlar om. Därför att det som står i boken här, som den tar upp, belyser väldigt tydligt hur till exempel ett svenskt företag som Husqvarna inte själv bestämmer över vilka länder man vill exportera symaskiner till. Utan det är beslut som inte fattas i Sveriges riksdag, utan beslut som fattas av USAs handelsdepartement. Man måste ha tillåtelse därifrån. Därför att maskinerna innehåller amerikansk teknologi. Och det här är ett utmärkt vapen, Sveriges beroende att utsätta Sverige för påtryckningar. Och jag tror mycket väl att det kan ha legat bakom den flathet som jag tycker den svenska regeringen visar när man välkomnar kärnvapenkapabla fartyg in i svenska hamnar. Att bakom det ligger då beroendet av amerikansk teknologi för framförallt militära vapenslag i Sverige. Och det beroendet gör att det inte längre vi som beslutar över vår egen utrikespolitik, utan det är andra länder som pressar Sverige utan militära maktmedel. Ja, jag tycker det är väldigt allvarligt här att både ÖB och kabinettssekreteraren faktiskt försöker slå blå dunster i ögonen på svenska folket, och att de inte heller läser Överstyrelsen för civil beredskap och deras skrifter. Därför de skriver i sin senaste skrift Civil beredskap att 90% av högteknologin, den kommer ifrån USA, och det betraktar man där som ett väsentligt problem när det gäller den civila beredskapen och neutralitetspolitiken. Och de anger ju också en lång rad exempel på att det som ÖB här sa om att vi klarar folkhushållet, att det är helt felaktigt. Vi klarar inte energiförsörjningen, vi klarar inte jordbruket om vi inte kan importera insatsvaror, maskiner, drivmedel, gödningsämnen och så vidare. Och ta bara en sån konkret sak som våra mjölkförpackningar. Plasten på insidan i mjölkförpackningarna, den bygger ju på importerade råvaror. Och det finns lager för ungefär någon månad. Hur ska vi distribuera mjölk? En sån enkel sak. Om vi blir avstängda. Vad är din slutsats? Kan vi inte göra trovärdigt att vi är neutrala? Det kan vi definitivt inte göra idag. Och det värsta är att här sker en fortgående försämring av den svenska neutralitetspolitikens trovärdighet. Och det tycker jag är oerhört allvarligt. Och det är ju någonting som bekräftas av de flesta här närvarande och av reportagen, utom av ÖB och kabinettssekreterare. Ja. För det första så tycker jag att vi ska vara väldigt stolta över vår neutralitetspolitik som har gett svenska folket fred i över 175 år. Det finns ingen som vill att vi ska förändra denna neutralitetspolitik, varken i Sverige, inget politiskt parti, och det finns ingen i utlandet heller. Och vi märker respekt och uttryck för trovärdighet från alla regeringar vi talar med. Det finns icke en regering som säger att ni inte är trovärdiga. Utom Per Gahrton. Ja, men hon är regeringen. Men snälla söta, hela världspressen är ju full av ifrågasättanden av vår neutralitetspolitik. Men UD skickar ju ut pressammanställningar som vi faktiskt kan läsa. Det är som jag säger. Låt mig Pierre Schori få svara. Det finns en debatt i utlandet som i hög grad är en reflex, en återspegling av den svenska debatten. De sitter och skriver av vad som skrivs i svenska tidningar. Det håller jag med om. Men nej, nu talar jag om regeringar, politiska partier vi möter ute. Det finns ingen som säger att ni inte är neutrala.
Vi har med ryssarna till exempel 86 och beskrevs i filmen. Det var en av de korrekta uppgifterna. Vi hade ju en diskussion om den här lagen. Det är riktigt. Men där har våra argument gått hem. Och jag vill säga att det behövs neutrala länder. Det behövs för FN-insatser. Och Sverige är det mest efterfrågade landet i FN i sammanhang. Vi har haft över 55 000 soldater. Det är på grund av att vi är ett neutralt land som man efterfrågar våra tjänster. Som medlare alltifrån Dag Hammarskjöld, Raoul Wallenberg, Folke Bernadotte, Jarring och till Palme och Jan Eliasson och Bernt Karlsson. Det är för att det kommer från ett neutralt land och det respekteras som sådant. Katarina sitter och vinkar hela tiden. Ja, det är ju flera frågor som diskuteras på en gång här. För det första att vi är allt mer beroende av import av utländsk högteknologi. Men det gäller ju inte bara Sverige. Alla länder är mer, allt mer sammanflätade i sitt beroende av utländsk högteknologi. I Amerika är de bekymrade för att i den egna högteknologiska produkterna så sitter det japanska eller sydkoreanska chips. Och amerikanerna upplever det numera just den japanska konkurrensförmågan, produktionen av chips till exempel, som ett av de största hoten mot Amerika. Så vi har ett internationellt samhälle där vi är allt mer beroende av varandra. Och det är väldigt svårt att tänka sig hur vi ska kunna isolera oss från de sambanden. Men sen är en annan sak när det gäller export av känslig materiel till Sovjet. Och där tror jag att det var så att under Reagan-perioden så skärptes kraven på exportkontroll till Sovjetunionen. Och det är inte bara Sverige utan en rad andra länder i Västeuropa som utsatts för de här skärpta amerikanska kraven. Och jag tror att resultatet av det får vi se in i 90-talet, nämligen att européerna kommer att alltmer försöka att bygga upp en högteknologisk bas med vilken de kan konkurrera både med amerikanare och med japaner. Då hockar vi ihop med EG och då blir inte Per Gahrton gladare. Och det är många som gör med. Karin, vi går till det här bordet så länge, till ditt bord. Här har vi Jan Öberg som är fredsforskare på Transnationella stiftelsen i Lund. Vi har intresserat oss lite grann här för hur Sovjet ser på vår neutralitet. Om vi vänder på frågan och säger att hur ser amerikanerna på oss? Mot bakgrund av det här teknikberoendet och annat beroende. Om de skulle behöva oss eller vårt territorium i ett krisläge, är det bara att ringa då? Nej, det är det nog inte. Jag tycker att hela den här debatten är intressant därför att det är nästan otänkbart att vi skulle göra tvärtom. Och föreställa oss att allt det vi nu gör med amerikanerna och med NATO-länder, att det gjorde vi med Warszawapaktsländer och Sovjetunionen. Det skulle alltså vara fullständigt acceptabelt enligt de resonemangen vi har haft här. Det skulle det inte vara, därför att det finns två typer av neutralitetspolitik i Sverige. Den deklarerade som Pierre Curie står för och argumenterar väl för. Och sen den reella neutralitetspolitiken som alltid har varit västvänd. Och där du nu får den kumulativa effekten av detta. När det kalla kriget håller på att ta slut blir vi förvirrade. Därför att buffertmodellen, detta vi ska stå i mellanblocken, den håller ju inte längre där, för det gör vi inte. Nu har vi en möjlighet att göra det och då kan vi inte agera. Därför att fienden på något sätt är den där Gorbatjovske, som du själv sa, halvsocialdemokratisk liknande. Vad ska vi göra i den här situationen? Neutralitetspolitik handlar essentiellt om att bägge parter i öst och väst ska veta att den andra aldrig får möjlighet att utnyttja oss på något sätt. Och vi har gjort oss så beroende av den ena sidan och har ingen alls samarbete med den andra att vi kan bli objekt för påtryckningar. Alltså är lösningen på detta att ta vår egen neutralitetspolitiks värden på allvar. Det betyder i helt annorlunda omfattning att driva en aktiv utrikespolitik i den här situationen. Det är nu de neutrala staterna, precis som Pierre Curie säger, behövs. Den här moderna tekniken som vi har talat om här, som vi importerar från USA, den är väldigt bra. Rationell, effektiv, den möjliggör stordrift. Det är bara det att vad händer när strömmen går? Vi har blivit oerhört sårbara. Det är ju så att vakuumpumparna drivs ju på el och då vakuumpumparna driver också mjölkmaskinerna. Och då kan vi inte mjölka korna. Sen är det ju svårt för oss, vi kan ju inte, när vi har så många djur, sätta oss och handmjölka. Dels så är vi inte vana att mjölka kor så för hand så mycket. Och sen är inte korna vana att bli mjölkade för hand, så de släpper ju inte ner mjölken. Så att vi har ju inte den personaltätheten här på gården att vi kan. Vi hinner inte med det, det går inte.
Men det är inte så att det blir mer och mer mjölk hela tiden, utan den mjölk som finns i djuret tillbakabildas ju också. Och det gör att det tar en lång tid efter det här elavbrottet eller uppehållet i mjölkningen för kon att komma igen och ge en ny produktion i mjölken. Vi får ju inget vatten till ladugården heller då om elen slås ut. Så korna får ingen vatten, och en mjölkande ko konsumerar ungefär 120 liter vatten om dagen. Vad skulle det innebära om ni inte fick vatten på flera dagar? Ja, då skulle man få slakta ut djuren. Vår ladugård här, den är högt mekaniserad, så att alla fodervagnarna går ju på el, och vi har en datastyrd kraftfodervagn. Och det blir väldigt stökigt då om man ska gå in och fodra djuren för hand. Dels tar det väldigt lång tid, och dels blir det inte alls med samma exakthet som när man fodrar med maskinen. Om nu vägarna inte heller skulle vara framkomliga, så mjölkbilen inte kommer hit, vad händer då? Ja, då får vi kasta bort mjölken. Mjölkbilen kommer varannan dag och hämtar här hos oss. Och vi kan ju inte lagra den på något annat sätt än i tanken, där den kyls ner då och ligger på ungefär 2 grader. Och sen blir det ju en färskvara alltså. Så ni får lov att kasta bort den? Ja, vi får lov att kasta bort den. Kortare krissituationer har vi ett eget elaggregat då, som vi driver med en traktor, en dieseldriven traktor. Så har vi ordentligt med diesel hemma, och då klarar vi oss ett tag med vårt elverk. Men annars har vi inga förberedelser för krissituationer alls. Eftersom hela verksamheten är beroende av el, så stannar det hela om elen försvinner. Vi har inte reservaggregat som klarar hela verksamheten. Och det innebär till exempel att datorerna stannar, att pumparna stannar. Och vi är beroende av pumpar i nästan alla produktionssteg. Kylan i kylrummet försvinner på sikt. I hela Storstockholmsområdet finns idag endast 2 mejerier som levererar 750 000 liter mjölk per dag till 1,5 miljoner människor. I Sverige säljs varje dag drygt 3 miljoner liter mjölk. Utan el och datorer stannar mjölkproduktionen på alla nivåer i mejeriet. Om mjölkleveranserna upphör, vad händer då? Ja, då står vi utan mjölk ungefär efter en dag. Vi får cirka 750-800 liter per dag. Men det gäller även fisk och kött, även frukt och grönt och bröd, som även är det färskvaror. Per Gartron, hur reagerar du när du ser den här filmen? Ja, jag blev inte förvånad, eftersom jag dessvärre vet att problemet finns. Det är ett enormt problem, detta med sårbarheten, och att vi inte kan klara försörjningen av hela landet om vi blir avspärrade, eller om vissa delar av landet blir avspärrade, eller om elsystemen slås ut, eller om datorerna... Vad ska vi göra åt det då? Ja, vi ska ha ett mer decentraliserat, miljövänligt samhälle. Det intressanta är ju att ett samhälle som är starkt ur beredskapssynvinkel, det är också ett miljövänligt samhälle. Till exempel att vi ska ha kvar det småskaliga jordbruket. Jag kan till exempel då i Överstyrelsen för civil beredskap, i deras mycket intressanta papper, så säger de att ett småskaligt jordbruk vore bra ur beredskapssynvinkel. Vi bryter det pågående programmet för en extra sändning från nyhetsredaktionen.
Regeringen har idag utfärdat order om allmän mobilisering. I en kommuniké från regeringen så sägs det så här. Mot bakgrund av den ökande spänningen i vårt område och de enskilda krigsaktioner som redan företagits mot vårt land har regeringen idag fattat beslut om allmän mobilisering. Var och en uppmanas därför att bege sig till sin mobiliseringsplats snarast. Vi behöver ha 5000 man hit, 1100 fordon, men de måste komma snabbt. Ja, vi vet att det måste gå fort, men alla vet inte om att de ska rycka in. Här är telenätet överbelastat så telefonerna är alldeles tysta. Och radio- och tv-sändningarna är också dåliga. Men finns det faktiskt andra sätt att sprida information, va? Kan vi inte göra det? Jo, men det här betyder att så här många, och det här motsvarar då 500 soldater, blir ordentligt fördröjda. Men det är väldigt bråttom att få folk till mobiliseringsplatsen, va? Vad kan vi göra? Ja, ett problem är att det finns väldigt mycket folk som inte vill rycka in av olika skäl. Det har gått rykten om fientliga soldater som har landat med fallskärm och folk är helt enkelt oroliga och rädda. Man vill inte åka ifrån sina barn och gamla mamma har blivit utskriven ifrån sjukhuset. Och hur ska jag kunna få det här att fungera? Kommunen har inte heller någon barnomsorg som fungerar för de här extra behoven som har uppstått nu när så många ska in i militärtjänst. Det här betyder att vi får räkna bort ytterligare så här många soldater ungefär. Jaha. Vi behöver soldaterna snabbt, men vi behöver faktiskt också, att nu komplicera bilden, vi behöver få drivmedel till dem och vi behöver ha mat. 40 ton om dagen behöver vi. Ja, det är ett problem därför att här krånglar elförsörjningen också. Och eftersom det här livsmedelsförrådet som tillhör livsmedelsindustrin är helt datoriserat så går det inte att få ut maten. Ja, små affärer va? De kan vi väl utnyttja? Ja, men de har nästan ingenting kvar. Det har ju varit oro ett tag och folk har hamstrat. Hör då, drivmedel. Det går väl? Ja, där har ju militären ganska mycket själv. Men eftersom det är elavbrott så fungerar inte pumparna här i den här bensinstationen. Släng dem med. Ja. Och våra reservpumpar har inte hunnit komma dit än. De värnpliktiga borde väl i alla fall vara på väg nu, är de inte det? Ja, några stycken har kommit fram. Några stycken funkar till mobiliseringsplatsen, ja. Men eftersom strömmen har gått så går inte tåget. Och här är det en väldigt trafikkaos. Därför att den här svängbara bron, den har fastnat i uppstående läge. Och går inte, man kan inte köra över där. Och det betyder att de här småvägarna har det blivit väldigt tjockt med. Och det betyder ytterligare bortfall. De sitter i kö. Ja. Flygplatsen då? Dessutom är flygplatsen förstörd av bomber. Och eftersom telenätet och radion inte fungerar så är det svårt att tala om för folk att de kan ta sig fram på annat sätt. Så nu försvinner ytterligare en hög. Laga bron, va? Kan vi inte göra det fort? Nej, de som kan göra sånt i det här området, de är inkallade. Vi står här och läser innantill där, för vi har inte tittat på det här själva precis. Det är FOA som har studerat det här och de har skrivit ut det här lilla spelet för det här programmet. Så det bygger alltså på verkligt faktaunderlag. Siffrorna är väl inte så där exakta, men alla de soldater som Karin slängde på bordet, summerar vi upp dem så blir det 25%. Var fjärde soldat kom aldrig till kriget. Men siffrorna är som sagt inte exakta. FOA vill inte precisera. Karin. Bengt, hur många tror du skulle komma? Jag tror den svåraste faktorn är den här psykologiska. Det beror då på vilken verklighetsuppfattning de enskilda människorna har. Och den beror i sin tur i stor del på vad de ledare säger i det här landet som de tror på. Den senaste mobiliseringen vi har haft av massrörelser är ju den i Iran, i kriget mellan Iran och Irak. Och där har ju ledarna fått med sig folk verkligen på att mobilisera sig så att säga. Mm. Men det där vet man, det är väldigt svårbedömbart och det är den svåraste faktorn att bedöma. Mm. Har ni överinskrivning eller så att ni räknar med? Ja, vi räknar med ett 15% bortfall i samband med mobilisering. Men det är en ren gissning? Det är en gissning kan man säga. Sen är det ju så att vi vidtar naturligtvis åtgärder med hänsyn till samhällsutvecklingen. Just nu går vi från tåg till biltransporter för koncentrering. Därför att vi tror inte längre på järnvägar i framtiden. Mm. Och det är sådana åtgärder vi måste vidta. FOA säger här att ett stort problem, eller den här avdelningen av FOA som har gjort det här, de tycker att ett stort problem i det här sammanhanget är att militären bryr sig för lite om den civila sidan. Att man räknar med att strömmen ska fungera. Och kan vi räkna med det? Vi ställer tvärtom krav. När jag var militärförlöver i Norrland så skrev vi speciella krav på Televerket.
Och då kan jag bara konstatera att de krav jag skrev där för 4-5 år sedan, de uppfyller Televerket i Norrland idag vad gäller tillförlitlighet i telesystemet. Mm. Men får jag säga, debatten mellan Per Gahrton och mig, jag tror jag beror på olika föreställningar. Per Gahrton har tydligen föreställning att om vi är i krig ska samhället fungera som vanligt. Det kan man möjligen förvänta sig i en neutralitetssituation som vi eftersträvar, som vi hade under andra världskriget. Då vill säkert folk att mjölken ska komma i tetrapack och ljuset ska tändas när jag trycker på en knapp på väggen. Men om vi verkligen blir angripna under de få månader som vi slåss om vårt oberoende, antingen lyckas vi eller lyckas vi inte, då får vi inte ha den föreställningen. Det vore felaktigt att inbilla folk att vi skulle kunna bygga upp ett totalförsvar så att samhället fungerade som i fred när vi är i krig. Men just då gäller nu det talar överleva. Vi om vad som ska hända i krig. Ja, då gäller det att överleva. Va? Vad är viktigt då? Mat. Mm. Men inte vilken mat, utan det är så mycket mat så jag överlever. Skydd, ja. Mm. Alltså ska vi satsa på skydd om vi satsar på existensförsvar. Sjukvård, ja. Att ni, massmedia, folk kan komma ut som vanligt för just skapa den psykologiska grunden på motsatt. Det är sådana faktorer. Inte att samhället ska fungera som vanligt. Belysning, fjärrvärme. Då gör vi fel saker. Nu är vi väldigt mycket inne på Mats Ekebloms område. Skydd, säger ÖB, och mat, säger... Kommer det här att fungera? Ja, jag tycker det är tveksamt. Det är tveksamt om Försvarsmakten överhuvudtaget kan mobilisera i en sån här situation med mobilisering under angrepp. Just därför att man... Bengt säger här att man har fått sina krav tillgodosedda av Televerket och så vidare. Jag tror inte på det. Jag tror att telenät, elsystem och annat kommer att braka samman. Samhällsfunktionerna kommer att braka samman på ett sådant sätt att jag tror inte ens att den här, de antal man som ni tror ska komma in i det här spelet, jag tror inte ens de kommer in. Därför att vi, ÖCB, Överstyrelsen för civil beredskap, de säger att de här samhällsfunktionerna, komplexa nätverken måste fungera på en låg nivå, men jag tror inte de kommer göra det. Och det ställer i sin tur då krav på att det är på den här låga, människonära nivån, det är där vi måste ha reserverna. Soldaterna som ska rycka in måste veta att deras familjer har sin försörjning, barnen blir omhändertagna och så vidare. Och därför måste beredskapen där tryckas ner på en låg nivå. Vi kan inte lita på de här storskaliga systemen. Gör vi det blir det ingen mobilisering. Fungerar det i fred då? Om det skulle hända någonting annat? Man kan väl säga så här, jag är tveksam till att vi klarar ett längre elavbrott än i fred då. Och klarar vi inte fred så ska vi inte tro att vi klarar krig. För att hålla med Per Gahrton i en sak. Jag tror också faktiskt på att en bättre livsmedelsförsörjning redan i fred vore att man mer regionaliserade än dessa stora centrala system. De har nog levt ut sin tid. Mm. Vi betalar ju så mycket vi konsumenter, det kan inte vara rätt. Det är bra, det noterar vi. Men Gustafsson och Per Gahrton är överens. Bosse? Då ge oss inte den här verkligheten eller på att säga att Örebro är ockuperat och har varit nu ett ganska bra tag. Spelet fortsätter där inne och vi ska be Ylva Wächter, representant då för massmedierna som spelar med i Örebro, att sammanfatta lite grann vad fienden har krävt och vad kommun och facket så har svarat. Hur går det, Ylva? Ja, ockupationsmakten började med att kräva förhandlingar och samarbete med örebroarna. Ockupanterna har ju behov av livsmedel och bensin bland annat, så att man vill att det dagliga livet ska flyta så normalt som möjligt i Örebro. Men en enig kommunstyrelse avvisar ockupanternas krav. Man förklarar hela ockupationen som olaglig. Det ledde till att hela kommunstyrelsen internerades och ockupanterna har tagit över ledningen av staden. Man har också arresterat lokalradions reportrar. Och nu har man dock släppt både lokalradions reportrar och kommunens ledning. Och kommunens ledning har gått ut i radio med ett kryptiskt meddelande där man uppmanar örebroarna att beakta att läge Gustav Adolf gäller. Så örebroarna trappar alltså upp sin motståndskamp mot ockupationsmakten. Och man har inte skjutit någon ännu? Nej, det har varit skottlossning längs E18 utanför Örebro. Mm, men man har inte skjutit till exempel Axel Gislen? Nej, Axel Gislen har varit arresterad men han är inte skjutit. Ockupationsmakten har olagligt och orättfärdigt försökt missbruka vår stad, våra kommunikationer, våra fabriker för sina syften. De försöker tvinga genom sin vilja, genom hot om våld och terror. Men kom ihåg, de kan inte nå sina syften utan er medverkan. Ställ inte upp på deras order.
Låt er inte provoceras till våld. Bevara lugnet, men lyd inte deras order. Gör passivt motstånd. Du tycks leva dig in i det här. Man får utanför spelet då ställa en alldeles konkret, verklig fråga. Du vill ha det här till inte bara till ett spel i tv och som ni har gjort i Örebro en gång, utan du vill ha det till en riktig utbildning, ett forskningscentrum i Örebro och träna människor och sånt här. Ja. Varför det? Jo, därför att vi tror att detta kan i vissa lägen vara ett viktigt och värdefullt komplement till det militära försvaret. Men då behöver vi forskning om principerna för civilt motstånd. Vi behöver utveckla metoder för det. Vi behöver utbildning, precis på samma sätt som för det militära försvaret. Och det är det vi vill ha ett nationellt centrum för i Örebro. Och vi tror att vi har en del goda förutsättningar att erbjuda för detta i Örebro. Du har varit internerad utav fienden en gång redan. De internerar dig nog igen, skulle jag kunna tänka mig, för det är fiendens nästa drag. Medan de funderar på det, låt oss gå vidare lite grann. Därför, svensk säkerhetspolitik syftar ju faktiskt till att sånt här inte ska uppstå. Vi ska inte få någon fiende i landet. Vi ska kunna mota fienden eller skrämma dem för att de kommer hit. Med diplomatiska och med politiska aktioner så vill vi undvika att krisen överhuvudtaget uppstår. Det har varit en mycket viktig del av svensk säkerhetspolitik. Hela detta säkert skulle man kunna säga. Det började med Hjalmar Branting som varmt tillskyndade att Sverige efter första världskriget skulle gå med i Nationernas förbund. Där drev han sedan aktivt frågan om nedrustning. Efter andra världskriget bildas ett nytt förbund, Förenta Nationerna, med uppgift att verka för fred i världen. Sverige ansluter sig 1946 och Östen Undén blir vår första representant. Folke Bernadotte utför medlaruppdrag för FN och grundlägger därmed en svensk tradition som följs upp av Dag Hammarskjöld, som 1953 blir vald till FNs generalsekreterare. Sverige har också verkat internationellt genom FN-styrkorna, vars uppgift är att skapa lugn och bredda vägen för förhandlingar. Över 55 000 personer har deltagit från svensk sida. En av de första större insatserna gjordes under kriget i Kongo på 50-talet. Sveriges protester mot orättfärdiga krig har uppmärksammats utomlands. Inte minst vår skarpa kritik av USA:s krigföring i Vietnam, i vilken även statsminister Olof Palme aktivt deltog. Vårt engagemang i tredje världen har tagit sig olika uttryck. Regeringen, liksom många folkrörelser, har stöttat befrielseorganisationer, främst i Afrika och i Latinamerika. Och när det gäller u-landsbistånd har Sverige nästan uppnått sin målsättning, 1% av vår bruttonationalprodukt. Men samtidigt tillämpar vi en mängd importrestriktioner på varor från u-länder. Och vår vapenexport har väckt berättigad kritik både inom och utom landet. Alva Myrdal blir vår första officiella nedrustningsambassadör i FN och får senare också motta Nobels fredspris. I FN har Inga Thorsson och Maj-Britt Theorin sen fortsatt det internationella arbetet för nedrustning. Olof Palme tog initiativet till en kommission som också fick hans namn, vars motto var nedrustning och gemensam säkerhet. Samma målsättning låg till grund för det så kallade sexnationers initiativet, där Ingvar Carlsson nu övertagit Olof Palmes roll. Det neutrala Sverige har ansetts ha goda förutsättningar att medla. Nu senast är det utrikesminister Sten Andersson som försökt göra en insats i Mellanösternkonflikten. Utrikespolitik, liksom nedrustnings- och biståndspolitik, har varit viktiga delar i den svenska säkerhetspolitiken. Hur blir det i fortsättningen? Katarina Engberg. Det här är en ganska positiv bild av Sverige som en aktiv och ett ganska sturskt litet land i förhållande till sin storlek då. Tycker du det stämmer idag? Ja, det gör det i viss utsträckning. Men samtidigt så måste man ju konstatera att problemen har kommit oss så mycket närmare. Vi har vår aktiva internationella nedrustningspolitik. Den bedriver vi i stort sett som förut, även om det har i och med att Palme är borta, det inte har samma höga profil. Men sen har vi ju alla nedrustningsfrågor som gäller vårt eget närområde. Och där tvingas vi numera bedriva mer av en realpolitik.
att verkligen föra ut i kolumnerna plus och minus vad betyder våra förslag för oss själva. Och därmed har det blivit också på ett sätt mycket svårare. Lasse Ångström, håller du med på att vi måste bedriva den här realpolitiken och vara försiktigare eftersom det är på vårt eget område? Ja, realpolitik, men jag drar motsatt slutsats att tvärtom när, så är det viktigt att Sverige är aktivare för att få till stånd nedrustning i det nordiska området. Att verka för minskning av Sovjets militära närvaro och USAs militära närvaro, det måste vara det övergripande målet för svensk säkerhetspolitik. Därigenom minskar man då det militära hotet. Gör Pierre Schori vad han ska i det avseendet? Jag tycker inte det, och den svenska regeringen är inte bara passiv, utan Pierre Schori har till och med motverkat regionala initiativ, initiativ för regionala nedrustningsåtgärder. Varför det, Pierre? Egentligen så tror jag vi är ense. Det är fråga om i vilken ända man ska börja. Ska man gå på kanonerna eller ska man gå på krutet? Och Lars har gått på krutet skulle jag säga. Men det finns ju kanoner i Norden. Jo då, men det är de vi är på. Men om vi skulle gå in för att säga, ett regionalt arrangemang, det vill säga att vi ska svara på ett erbjudande från Sovjetunionen att göra ett avtal med dem, Sverige och Sovjetunionen. Då är det tveksamt, har vi sagt nej. Därför att då kommer vi i ett förhållande till en supermakt ensamma. Vi vill ha ett avtal inom en europeisk, större europeisk ram eller inom FNs ram. Och där jobbar vi mycket aktivt. Menar du att Norden egentligen inte är särskilt intressant? Att man inte skulle kunna ha separata lösningar för Norden? Den är oerhört intressant. Vi driver ju kärnvapenfria zonen tvärtom, som Lars säger, med hög profil och aktivt. Och det nya som inträffat där i den kärnvapenfria zonen, det är att vi för första gången har fått de andra nordiska länderna, där tre länder är med i NATO, och sitta ner tillsammans med oss och jämföra hur vi ska gå vidare med detta. Det tar tid och det fordras en viss diplomatisk finess när NATO-länder och neutrala länder diskuterar det så. Det är viktigt, men vi vill ha ett större heleuropeiskt arrangemang, och det finns sådana möjligheter nu. Utvecklingen i Europa går dit här nu med perestrojka och avspänningen. Så det är mycket löftesrikt. Jag skulle säga att den här filmen vi såg, den illustrerar en svaghet i det här programmet. Nämligen detta att vi stirrar enbart på vår situation. Vi talar om miljön därför att den drabbar oss nu. Miljön har drabbat miljontals människor i världen tidigare. 40 000 människor, barn, dör varje dag på grund av undernäring, och där miljön spelar roll. Vi talar om att nu ska vi nedrusta här. Det pågår krig i tredje världen när människor dör. Och Europa är alltjämt överrustad. Här finns de största arméerna, största lager kemiska vapen, det största antalet atomstridsspel. Vi måste vara aktiva där fortfarande. Det finns också en ny politisk situation som, vad jag förstår, Lasse Ångström tycker att Sveriges regering överhuvudtaget inte tar tillvara. Ja, då har det varit mycket utomlands då som inte har uppmärksammat. Men Per Gahrton, har han också varit utomlands? Men det är ju ingen som känner igen din bild. Det kan inte vara många som känner igen din bild. För jag tror väldigt många är det alldeles klart att Sverige är passivt. Hela Europa nästan nedrustar nu på olika sätt i handling, inte i ord utan i handling. De sänker sina anslag till det militära försvaret, de drar in truppantalet och så vidare. Vad gör Sverige? Vi bygger JAS-plan för 50 miljarder kronor. Det är ju inte, det vet ju alla. Du ger en konstig bild. Och man kan också se på regeringarna i Europa som diskuterar då behovet av nedrustning och försöker utnyttja och utmana Gorbatjovs perestrojka och allmänna nedrustningstrenden, medan den svenska regeringen inte ens debatterar det. Och när då en minister i den isländska regeringen ville ha en konferens då för att diskutera vad de nordiska länderna kunde göra, föreslå konkreta nedrustningsåtgärder av Sovjet och USA, ja då stoppas den konferensen. Man är inte ens beredd att från den svenska regeringen diskutera de här frågorna, och därmed så förs inte Norden upp på dagordningen, utan det är Centraleuropa det handlar om. Det är där nedrustningen genomförs och vi missar då den chans som idag finns. Jag ska gärna med glädje skicka Per Gahrton, Lars Ångström, de tal och de nedrustningsinitiativ som Sverige tar i Genève i Förenta Nationerna. Jag ska inte tynga med det här. Tal? Ja, men handlingar. Nedrustningsförslag, sa jag. Det finns inget av de länder som du har sagt som ännu i handling har nedrustning. Det finns en del förslag om nedrustning som vi stödjer och har i alla år eftersträvat. Just nu i Wien så pågår diskussioner hur detta ska gå till på balanserat sätt
västsidan och östsidan, båda måste vara med. Låt oss höra när den, säger när den situationen inträffar, då kan också Sverige vara med. Men vi har väl ingen anledning som en liten makt att gå före supermakterna som har överrustat Europa, som står med stora, tunga styrkor, kärnvapen i vårt närområde. Det gäller att få dem att minska i det nordiska området. Men ni diskuterar inte ens en enda minskning ännu, men vi vill gärna se det först innan det händer, innan vi tar jo, men vi tar den svenska regeringen är inte ens beredd att diskutera, ja, inte ens komma det? Fram med förslag. Det är en kompakt tystnad om man jämför med hur det är i Central-Europa. Har du proppar i öronen? Nej, det är bara att läsa svensk. Har ni proppar i öronen där? De vill få gripa in en sekund bara. Har ni proppar i öronen? Har ni läst tal? Är det någon skillnad på Sveriges aktivitet efter Palme och under Palmes tid? Ja. Jag tycker inte att skillnaden är så stor som har sagts här faktiskt. Och jag skulle anknyta till något som sades vid det bordet bredvid oss, att den svenska regeringen har varit oförlåtligt passiv när det gäller Norden. Svenska regeringen har under hela 80-talet praktiskt taget drivit en väsentlig nedrustningsfråga med stor betydelse för de nordiska områdena, nämligen den marina kapprustningen eller omvandling till nedrustning. Vi har 16 000 kärnvapenstridsspetsar på flottorna runt om i världen idag, och det är en ofantlig överutrustning på haven, och inte minst i Norska havet och Nordatlanten, där ju ett av huvudslagen står mellan NATO och Warszawapakten. Men det tycker vi har varit ganska aktiva. Vi har drivit den frågan i FN ända sedan 1982, gång efter gång. Vi har stött på motstånd, framförallt från Förenta staterna som vägrar att tala om marin nedrustning, men också från Förenta staternas allierade i Europa, representerade i FN-sammanhang, ofta genom ett gemensamt agerande av EG-länderna. Det är fel att säga att Sverige har varit passivt under de senaste åren på det här väsentliga området. Du får vända dig till Jan Öberg där, för han tycker nämligen att vi har varit passiva. Inte på det marina nedrustningsområdet. Ja, vad tycker du? Man kan inte bara säga att vi har varit passiva på alla områden eller aktiva på alla områden. Ja, man kan ju säga med en sån här slafsig formulering. Ja. Palme kanske skulle ha tagit tillfället i akt nu. Ja, absolut. Eller? Det saknas till den milda graden i Sverige en kraftfull statsmannamässig ledning. Efter Palme. Vad är forskningen i gemensam säkerhet? Vad är responsen på Gorbachevs initiativ i Norden och Sverige? Vad är den västliga sidans svar på liberalisering, mångpartisystem, 10-15-20% lovat nedrustning ensidigt i öst? Vad är västens svar på de interna förändringar, den liberalisering av ekonomin som Gorbachev står på? Vad är Sveriges svar på och intresse för det alternativa FN som kommer här? Min poäng är inte att vi ska göra vad Gorbachev säger. Men vi har en historisk unik möjlighet att ta itu med att konstruera en värld efter det kalla kriget. Och då har vi en kallkrigsdebatt i Sverige som det enda land i Västeuropa. Jag kan inte riktigt känna igen den här beskrivningen. Ja, nu har vi efterlyst vårt intresse för ett nytt kommande FN. Vi är livligt engagerade i debatten om hur ett Förenta nationerna som kan fungera bättre än vad det närvarande gör skulle se ut. Men vi möter hinder där igen. Förenta staterna har skapat FNs finansiella kris som är en allvarlig hämmande faktor på FNs verksamhet. Se på Förenta staternas sätt att agera när det gällde att ge pengar till FN-styrkorna i Namibia för Namibias självständighet och oberoende. Det var Förenta staterna som såg till att den kom ner den summan på en nivå som gjorde FN nästan oförmöget att handla. Och man måste hela tiden se att Sverige, det vill jag säga uppriktigt, det är min mening, Sverige gör vad vi kan som en liten nation med en allvarlig vilja att driva det internationella arbetet genom FN. Men vi har supermakten emot oss och dess allierade på många håll i Europa. Kort svar från er båda bara, ja eller nej, är vi mindre allt för passiva möjligtvis efter Palme. Det är barocka beskyllningar som Garten och Ångström kommer. Och dessutom så har ni fel. Det är inte så att försvarsutgifterna i vår nordiska omvärld sjunker, utan de ökar ju. Både Finland och Norge ökar de idag. Och där är Sveriges neutralitet den viktigaste balansfaktorn som men vi kan vinna. Men sitter de och ger förslag idag? Du måste hålla isär vårt arbete, och det är minst lika aktivt idag som det någonsin har varit förut, för en allmän internationell nedrustning. Du måste hålla detta isär från vad vi gör med våra egna försvarsutgifter. Vad säger du? Jag tycker vi måste gå till roten med det onda. Vad är anledningen till den situation som under årtionden har vuxit fram i Europa? Jo, det är inbördes misstro och misstänksamhet mellan maktblocken. Det garderar man då genom mera militära resurser, och dessa militära resurser i sin tur verkar hotfulla, och det blir allt större farhågor för överraskande anfall och sånt. Och det som då Sverige har drivit här, det är förtroendeskapande åtgärder. Det vill säga, man ska inte hela tiden känna att man har kniven på strupen, utan att man kan liksom sänka garden en del. Ömsesidig rapportering
om vad som är på gång i fråga om militära övningar. Och det som nu sker i Wien i hög grad, nämligen att omforma de militära styrkorna till mer defensiv kapacitet. De ska inte vara farliga för någon annan än den som angriper mig. Mm. Och där tror jag att kan man ändra hela relationen mellan öst och väst, så öppnas en möjlighet till nedrustning som vi inte har sett förut. Och då får ÖB en annan militär hotbild kanske, och så kan de börja tänka om. Vi ska ett ögonblick titta på det. Vad är det militären är rädd för? Vad är det som den svenske officeren är rädd för? Vad förbereder han sig för? Och vi ska hälsa på dem ute på manöver. En kustinvasion av fienden från öster. Det är den traditionella svenska militära hotbilden. Och det är fortfarande det hot man idag främst utbildar sig för att bemöta. Kustjägarna i Stockholms skärgård är en viktig del i detta försvar. Vi ska observera så gott vi ser då, hela sundet här. Ja. Vad letar du efter? Vi letar efter eventuella fiender för oss. Ska komma. Ja. Hur tror man då att fi kommer? Ja, det kan ske på många olika sätt. Med båt och även helikopter. Och det kan ju även komma från... Ja, under vattnet då. Dykar liknande. Ska angriparen i land någon annanstans än uppe i Övertorneälv, då måste han ju gå över vattnet. Då. Och då kommer han just här i Stockholms skärgård? Nej, men det är ju så att försvarets viktigaste uppgift, där vi är en del, det är ju att säga, göra en kustinvasion mindre trolig. Alltså att bygga upp ett försvar som gör att det inte är lönsamt att göra det. Det är ju det som liksom är den stora poängen med det. Supermakternas upprustning på Kolahalvön är ett annat hot. Inte riktat direkt mot Sverige. Men i händelse av kris bedöms Sveriges läge såsom mycket utsatt. Kring Norden finns 494 kärnvapenbärande fartyg. Enligt beräkningar som Greenpeace gjort är de utrustade med mer än 5700 kärnvapenstridsspetsar. Det är 35% av all världens kärnvapen. Koncentrerade hit, till haven runt Nordkalotten. Här finns också 62 flottbaser med flygfält, kärnvapendepåer och övervakningsutrustning. Gorbachev inspekterar en ny tyfonubåt med 20 långdistansmissiler ombord. Varje missil har 7 kärnvapenstridsspetsar. Detta är världens största ubåt. Upp genom polarisen kommer USA:s svar, som ska bli ännu kraftigare, ännu större. 360 miljarder kronor kostade USA att bygga nya specialutrustade ubåtar för det här området. I detta traditionellt fredliga land pågår nu en ständig militär aktivitet. Över och under havsytan, i luften och under polarisen. Den ena sidans manövrar bevakas av den andra. Trängseln ökar, och med det ökar också risken för olyckor som en följd av misstag, felbedömningar. Sedan några år finns också ett tredje hot. Ett så kallat strategiskt anfall. Det vill säga ett anfall med kort förvarning. Riktat mot vitala delar av Sveriges civila och militära ledning. I avsikt att åstadkomma en snabb politisk kollaps. Rätt uppfattat!
I somras övade man försvar mot ett sådant anfall i Stockholmsområdet. Delar av beredskapsplutonen vid Svea Livgarde utanför Stockholm övertar skyddet av Sveriges Radio. Vid överraskande angrepp eller kupp hör radio- och tv-husen alltid till det motståndaren först försöker besätta. Ja. Det talas överhuvudtaget ingenting i de här hotbilderna om kärnvapen som ett hot mot Sverige. Uppfattar ni att det finns en sån risk? Inga Thorsson, är du rädd för ett kärnvapenkrig? Självfallet är jag rädd för kärnvapenkrig. Men det är väldigt svårt att gå in på en diskussion om det är ett speciellt hot mot Sverige. Det är ju ett världsomfattande problem, naturligtvis. Och det är därför vi har arbetat så hårt internationellt för att verkligen få en början till en kärnvapennedrustning. En allvarligt menad kärnvapennedrustning, för det har vi inte sett ännu. Men jag har väldigt svårt att tro att... Jag vill överhuvudtaget inte tala i termer om ett kommande krig, för jag tror inte på det. Och jag har väldigt svårt att tro att om det ändå skulle inträffa, att det skulle bli ett kärnvapenkrig mot Sverige. Kan man räkna bort tanken? Kan man från Sveriges sida säga att det blir nog ingen kärnvapenkrig? Sven Hellman, du har funderat mycket kring risken för kärnvapenkrig och misstag. Ja, vi har ju idag 50-60 000 kärnvapen i världen. Och man har ett väldigt komplicerat system på i olika länder för att hålla kontroll över dessa. Det vill säga i fred hindra att de används och om det skulle bli krig verkligen styra dem mot de mål som är avsedda. Det har aldrig någonsin uppfunnits ett människa-maskinsystem med 100% tillförlitlighet. Det finns alltid risken att det här ska liksom spåra ur. Så att lösningen måste vara att avskaffa dessa vapen. Och jag är medveten om att detta måste ta lång tid. Va? För det kräver samtidigt en hel attitydförändring hos människor och länder. Man brukar ju säga att vapenutvecklingen vände eller förändrades högst väsentligt i samband med att kärnvapnen kom in. Att det totala destruktiva vapnet. Men har vi sett slutet på det här? Finns det nya djävulska vapen som är under utveckling och som vi kanske skulle behöva också värna oss mot det på något sätt? Ja, det finns väldigt mycket som är under forskning och utveckling. Inte bara kärnvapen utan även kemiska och biologiska vapen där man tar i anspråk ny teknik som annars skulle kunna användas för medicinskt behov. Och det finns liksom ingen ände på allt detta. Mänskligheten har en väldig förmåga att uppfinna allehanda destruktiva vapen som i praktiken visar sig helt oanvändbara. Därför att de leder till skadegörelse utan någon som helst proportion till vad egentligen motsättningarna rör sig om. Och för att då klara detta så utvecklar man i olika länder föreställningar om begränsade krig. Det vill säga att man på något vis skulle kunna styra detta i detalj. Och det är där uppkommer då våra problem med det konventionella anfallet och det överraskande anfallet och alltihop. Inga Thorsson, vad som har hänt i världen nu är ju att väldigt många fler länder har kärnvapen. Ja, det finns i varje fall risk för att kärnvapen kommer att spridas därför att det blir allt enklare att tillverka kärnvapen. Och inte minst med kärnkraftens spridning över världen så ökar den risken. Tekniken finns där och själva stridsspetsarna är inte särskilt dyra. Vad som ytterligare komplicerar det här problemet det är att också vapenbärarsystemen sprider sig. Man räknar med att i u-landsvärlden idag finns det 15 länder som har ballistiska missiler med en räckvidd på över 300 kilometer. Och vad det kan komma att betyda om spänningarna fortsätter mellan länder, framförallt då i första hand nu i tredje världen, det har vi väldigt svårt att överblicka idag, men farorna är stora. Att det också sprider sig till vårt område. Får jag till Vassin Helman så också säga att det här med de nya, den tredje och fjärde generationen vapen som kommer på alla vapenområden, det är ju forskarna och teknikerna och strategerna som driver fram det. Det finns inga politiska beslut om detta förrän de har kommit till en punkt där de vet att det här kan de göra. Och då finns det alltid risken att med nya vapen som är tekniskt möjliga kommer också någon gång att användas. Vad jag tror är det viktigaste är att forskningen och vetenskapen och utvecklingsarbetet på vapenområdet måste få ett slut. Så det är inte så här att man bestämmer sig för att här har vi en hotbild, det här ser ut si och så, vi har det och det problemet och nu hittar vi på ett vapen. Utan det är precis tvärtom. Ja, det börjar precis ofta i andra änden istället. Nu har vi ett vapen och då konstruerar vi en hotbild. Bosse? Ja, då måste man ju fråga ÖB då.
Man lyssnar på dig, det var ju kungar bland annat, så sa du atomvapenkrig. Det blir inte, det har du avskrivit, eller? Nej, jag för ungefär samma diskussion som fördes här bland annat av Inga Thorsson tidigare. Om man får då någon sorts teknisk missöde, jag delar också uppfattningen Sven Hellman har, att alla system, människa och maskin drabbas alltid av någon olycka. Det blir ju inte det här globala kärnvapenkriget enligt min uppfattning om något sånt. Utan men när det blir någonting som kommer... När du planerar och begär pengar till Sveriges försvar, då har du avskrivit kärnvapenkriget, det biologiska kriget och det kemiska kriget, eller? Nej. Men då är vi där tillbaka igen vad jag sa, sannolikheten för att saker och ting inträffar, konsekvenser kan vi göra någonting åt. Man kan inte... Om vi då tar det här stora kärnvapenkriget, så det man kan göra åt det, det har att göra med den här verksamheten som Inga Thorsson företräder, att få bort kärnvapen. Vi kan inte bygga upp något försvar mot kärnvapen. Man kan inte säga lite elakt att vi har en begränsad summa pengar så du hittar på ett lagom hot. Nej. Och det vill du försvara. Det går inte att bygga mot försvar mot kärnvapen. Det går inte att bygga mot det, utan där gäller det att med diplomatiska forskningsaktiviteter, tekniska aktiviteter, FOA till exempel, en stor del av deras resurser används ju i underlag för de här nedrustningsarbetena internationellt. Så där bidrar ju försvaret. När det gäller kärnvapen så håller jag med, men när det gäller biologiska och kemiska stridsmedel så är det tyvärr så att i det svenska försvaret, framförallt i det civila försvaret, så är det i princip bortglömt och man satsar oerhört lite på det skyddet. Och FOA har gjort en studie just när det gäller biologiska stridsmedel. Om man dolt, och det är mycket lätt att göra, i Stockholms storstad släpper ner biologiska stridsmedel, så kan man slå ut upp mot 900 000 människor inom en 14-dagars period, varav 300 000 dör. Och detta kan ske alltså utan att vi kan egentligen göra någonting mot det, därför att vi upptäcker inte skadverkningarna förrän 14 dagar efter ingreppet är gjort. Och såna här saker måste ju också väga in i det här, och där gör den civila beredskapen väldigt lite idag. Mm. Men det ska finnas någon logik i en hot. Det är klart att en av supermakterna skulle kunna utradera Sverige med hjälp av kärnvapen. Men då måste man ju ställa sig frågan, varför då? Vad är vitsen med det? Och vem skulle komma på den idén, och vad skulle motivet bakom vara? Så att vi hittar på det lagoma hotet. Det, ja, kan du hitta på något skäl till att USA eller Sovjetunionen skulle vilja utradera Sverige från jordens karta? Nej, jag hoppas inte de kan heller. Men det gäller lite grann det här med biologiska och kemiska vapen också. Det är klart man kan döda massor med svenskar. Mm. Mänsklighetens förmåga att ta sig själv av daga är väldigt stor. Men det måste finnas någon logik bakom varför man skulle vilja göra det. Det är skönt att höra er säga det. Då är vi tillbaka till det konventionella kriget. Kulor och krut, man ska se dem i ögonen. För att, men då är vi liksom inne på vad alla svenska män har fått lära sig i värnplikten. För vi har ju, om vi får gå vidare, du får komma tillbaka. Ja, du ser så ivrig ut, ja, så att du måste få säga. Vi tar väldigt stor hänsyn till kemiska stridsmedel. Och jag känner inte igen bilden. Vi är det enda land i världen som fattar beslut om att varje invånare i det här landet ska ha skyddsmakt 1992. Vi är det enda land i världen som har fattat det beslut. Jo, men det hjälper inte. Det hjälper inte mot biologiska stridsmedel som sprids ut i vattnet. Och du säger, vad är motivet till att göra det? Ja, naturligtvis. Släpp ut det här i Stockholms stad och du har egentligen förhindrat svensk mobilisering i Mellansverige. Det är klart vi kan gå... Nu vill jag envisa, så jag vill ha kvar det här enkla, jag vill säga trevliga, konventionella kriget det vi begriper oss på. Det är som värnpliktiga lär sig. För att svenska män, unga män, har ju alltid gjort lumpen. Det har varit en tradition. Vi har liksom haft en folklig, demokratisk förankring på vår militära... En del av neutralitetspolitiken, nästan lika heligt som en del neutralitetspolitiken. Sverige kan mobilisera en av de största arméerna i norra Europa. Men hur är det med materielen? Fredsförbanden, våra utbildningsregementen, har nog uniformer och andra persedlar så att det räcker till årskullarna av värnpliktiga. Men försvarspolitiker har skriat högt om stora brister i arméns mobiliseringsförråd. Vi har vapen, men det är sämre ställt med tillgången på ammunition. Men arméns allvarligaste problem är inte brist på materiel. Det är alla inställda repetitionsövningar i brist på pengar. Repövningarna har under de senaste 10 åren varit budgetregulatorn i arméns växande ekonomiska kris. Varje år gör cirka 35 000 unga svenska män sin första värnpliktstjänstgöring.
7,5 månader lång är lumpartiden för de flesta. De som får befälsutbildning ligger inne några månader längre. Nu ska grundutbildningen på försök kortas till 5 månader. Det ger mer pengar över till materiel, men skapar det mer motiverade soldater. Men om det blir krig så, jag vet inte, man börjar gråta kanske. Kanske aldrig kommer dit överhuvudtaget. Thomas, jag personligen tror jag springer och gömmer mig någonstans. Jag blir riktigt rädd. Traffity! Men om det blir verklighet? Då är jag skiträdd. Jag tror inte vi fyller någon större funktion egentligen. Bara springer omkring i skogen och skjuter och fienden har bra mycket bättre vapen och sånt där. Jag säger ju det, om det blir något riktigt slag så kommer vi leva i genomsnitt 5 sekunder eller vad det är. Det är jag i gruppbefäl här. Jag och en kille tillhör en grupp då på 8 man. Så är vi då 4 sådana grupper på plutonen. Bara observatörerna som är längst fram sistone. Starta upp förläggningsarbetet och göra en detaljrek med gruppcheferna. De här killarna på kompaniövning av försvar mot luftlandsättning är från Bohusläns regemente I17 i Uddevalla. Ett av de regementen som föreslås läggas ner. Om fienden skulle komma så här nu att från ena sidan eller andra sidan skulle rycka in i Sverige. Jag tror trots allt vi skulle ha, skulle ta så mycket att säga till om ändå faktiskt tror jag. Ganska litet land med ganska liten befolkning. Så att det skulle ändå sluta med att vi blev bemannade då tror jag. Och då är det ju ganska meningslöst att göra motstånd. Folk dör ju bara. Killarna är från 18 till 25 år fullt friska och bara går omkring och traskar. Nu talar du om fredsövningar, fredsutbildning, men ska vi inte ha något försvar av Sverige? Ja. Personligen så tycker jag att vi skulle lägga ner alltihop. Totalt. Hur skulle det gå då? Och det är ju alltid så att okej, om det bara finns 2 människor på jorden så bråkar de säkert fortfarande då, va? Men man löser ingenting med krig. Men ska vi inte försvara oss om vi blir angripna? Ja, men jag tror inte det är rätt sätt att skjuta ihjäl folk. Men om de skjuter på dig? Ja, då dör jag ju. Det gör jag ju. Men jag tror det vore bättre att bli helt passiv om hela landet blir helt passivt istället. Det är väl mycket det att det är mycket ineffektivitet och sådana grejer i det hela. Händer liksom ingenting. Här ligger jag är ju gruppchef nu och ligger här 10 månader. Och det som jag lärt mig för 10 månader hade jag kunnat göra lite här för mig på 3, 4, 5 månader kanske eller något. Jag ryckte in med inställningen att det kan nog vara ganska vettigt det här då. Som de flesta gör tror jag. 90% trycker säkert in med inställningen att lumpen är något man ska göra och ställa upp då, va? Det är någonting man ska köra igenom. Det har farsan gjort och det har kompisarna gjort då, va? Men 90% de muckar nog från lumpen med inställningen att det var ganska värdelöst. Det ändras en hel del på vägen. Bengt, det här är dina grabbar. Om det smäller ska de springa och gömma sig och skjuter det så dör jag väl. Vad säger du till dem? Det är så vi har sett det ju av attitydundersökningarna att man har en ganska pessimistisk föreställning om att man ska lyckas försvara landet. Det beror väl på att den hotbild vi har så att säga, det är så väldigt stora stater med stora, väldigt stora militära resurser. Det vi har tydligen svårt att förklara för dem det är att de resurserna är i väldigt stor utsträckning bundna mot varandra och att endast begränsade delar av dem kan vända sig mot Sverige. Sen är ju avsikten som Wilpart sa det är att vi ska bli lämnade i fred. Det är ju syftet med det. Men för att bli det så måste vi ha förmåga att försvara. Mm. Så det är det som ska fram. De här attityderna de värnpliktiga visar är inte bra. Att, det är inte sådana siffror som man nämner. Men
Det är ungefär så här att ungefär hälften av de meniga värnpliktiga som lämnar försvaret har fått en något sämre attityd för försvaret under utbildningsgång. Är försvaret ineffektivt då? Medan de befälsvärnpliktiga, de ökar något och 80% har mycket positiv attityd när de lämnar försvaret. Beror det här på motivation och ert arbete eller beror det på att ni faktiskt får sitta och vänta halva tiden? Det är lite systemberoende, men vi måste bli bättre på att motivera. Det är ungefär detsamma som grundskolan. Va? Du börjar i första klass med stor förväntningar. Va? Väldigt positivt till läraren och skolan. Efterhand som grundskolan går så har du mer och mer att klaga på. Sen är de ju rädda. De är ju rent faktiskt rädda för att bli kanonmat. 5 sekunder får jag leva om det smäller. Vad säger Mats Ekeblom om det? Ja, jag tror att det stora felet med armén idag är att man har alltså en väldig massa brigader av, ska jag säga, andra världskrigskvalitet när det gäller skyddet. Här ska vi skicka ut soldater som möter pansrade motståndare med attackflyg och pansarhelikoptrar, stridshelikoptrar. Och vad åker de i? Jo, lastbilar med pressändningar. Och inte ens skyddsvästar har de. Och just det här, det bristande skyddet av den enskilde soldaten, det tror jag är en viktig orsak till att man har inte förtroende för det här. Men det går igenom överhuvudtaget i hela totalförsvarsplaneringen att den enskilda människan glömmer man bort. Den enskilda människan glöms bort. Man talar om brigader, funktioner, systemet och så. Men de enskilda människorna då? Så att jag tror att ska ÖB få upp motivationen på sina värnpliktiga så då får han nog se till att skaffa dem skydd också. Men det här är ju en väldigt viktig fråga. Nu blir det tack och lov ingen krig imorgon den 8 september. Men om det blev bara snabbt, skulle svenska försvaret klara det? Det kostar en miljard det vi har byggt upp där. Klarar de det, Jan Öberg? Svar. Nej, ärligt talat tror jag inte det. Av två skäl. Det ena är att om du enkelräknar på siffror, då är det svenska försvarets militära utgifter i storleksordningen 1/250 av militärstyrkorna som vi ska så att säga kämpa emellan. Det är alltså en gigantisk uppgift som vi inte har den minsta chans att klara. Det är bara att hoppas det inte händer. Det andra är att under den militära kamp måste finnas ett starkt samhälle. Ett Sverige som idag investerar 300 000 kronor i en delegation för icke-militärt motstånd och över 30 miljarder på det militära har en grov missproportion. Det civila samhället kommer att paja och det militära försvaret kan i bästa fall möjligen destruera det mesta av det som ska försvaras. Hela filosofin är fel. Jag tycker det är nonsens det som sägs här. Ja. Ja, klarar ni då? Vill du säga det? Ja, det beror på villkoren. Blir vi överfallna imorgon eller i övermorgon innan vi har mobiliserat, då klarar vi det inte. Men har vi mobiliserat och har varit mobiliserad i 14 dagar, en månad, då är det en ordentligt svår nöt att knäcka. Men det vill det till alltså? Ja. En månad vill du ha som träning innan du kan skicka ut grabbarna? 14 dagar, en månad, det är olika för olika förband. Flyget och flottan klarar det på kortare tid. Men vissa av armén framförallt behöver längre tid. Men det finns å andra sidan då faktiskt soldater som tränas hårt. Som är riktigt motiverade och som säger att de är väldigt bra soldater. Och de skulle verkligen slåss om det blir nödvändigt, säger de själva. Först upp till avning från mars! Vänt! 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 Hög! Vänt! Sverige, Sverige, fosterland! Sverige, Sverige, fosterland! Första beton marschera fram! Aldrig vika och aldrig frukta! Aldrig vika och aldrig frukta! Ryska Ivan ska vi tukta! Ryska Ivan ska vi tukta! Vi vill åka till Moskva! Vi vill åka till Moskva! Döda ryssen och må bra! Döda ryssen och må bra! Vi går genom Dreskoslav! Vi går genom Dreskoslav! Alltid jag går i vår fam! Alltid jag går i vår fam! Sverige, Sverige, fosterland! Sverige, Sverige, fosterland! Hur ska en bra kustjägare vara? En bra kustjägare? Nej, som jag. Nej, men han ska vara uthållig, ska man vara. Sen ska han vara stark, ha en stark vilja, stark psyke. Sen ska han göra som han blir tillsagd också. Samtidigt som han ska kunna lösa uppgifter på egen hand om han kommer ifrån sitt förband. Vi söker ju alla som söker hit på
kommer vi till en extra mönstring. Så de som tar sig igenom där, de vet ju vad de vill. För att det är de två dagarna, då kör de mer ordentligt. Så att man kommer inte hit om man inte är beredd att ta det där. Faktiskt, det var tufft. Till det tuffaste i utbildningen hör den så kallade långa marschen. 6 mil ska de gå på 24 timmar. Direkt följt av en orientering. Det kräver inte bara starka benmuskler. Ja, det är längst jag har gått på mina ben någonsin i alla fall. Det är en enda sträcka så att säga. Går det. Är det värt det här nu då? Nu får du... Ja, det är värt varje pris. Och varför är det värt det? Vad är det som du... Ja, man gör det för man ska göra det helt enkelt. Det är en prioritet. Ja, det är det. Och man gör ju det, ingår ju i ett basketprov som vi har här. Och man vill ju gärna göra det och klara det. Det är ju ett bra måste man ska göra. Den gröna basken, den yttre symbolen på tuffheten, är en viktig morot för en blivande kustjägare. Men det här är en mycket tuffare utbildning då än vad vanliga värnpliktiga får. Ja, det kan man säga. Stora hela sig. Och de blir mycket bättre soldater? Ja, i och med att de är frivilliga också. Så att de satsar. Mer bättre motivation. Det är där den stora biten ligger. Motivationen och viljan. Är det som är det viktigaste? Ja, jag tycker det. Så de blir någon form av... Det är Sveriges elitsoldater helt enkelt. Ja, det kan man säga. Nej, nu åker vi där. De ska alltså också kunna i princip egentligen kunna döda en fiende utan vapen, är det så? Ja, det är det det ytterst går ut på. Eftersom, men det är väldigt svårt att träna en sån sak i fred. Va? Men ytterst går ut på det att med händer, med kniv. Ett annat till att ta livet av en motståndare i man-mot-mans situation. Spark in. Tillbaka. Två. Spark in. Tillbaka. Skulle det vara bra med en yrkesarmé som var mer utbildade som ni är? Ja, det skulle vara bättre med en yrkesarmé tror jag. Jag skulle vilja ha det. Någon specialförband. Och kustjägarna har flera specialförband. Bland annat ska de kunna ta sig fram utan att synas och utan att höras. Vi är ju väldigt väl prioriterade nu. Va? Vi har ganska bra utrustning men, jämfört med andra förband. Men jag själv tror faktiskt på en privat eller en elitarmé. Och sen ett starkt hemvärn i så fall. För man känner ju mer för att försvara sina hemtrakter om man inte... gör något speciellt som jag gör då. Det tror jag. Och så skulle vi få bättre utrustning då i så fall. En välutbildad yrkesarmé kompletterad med lokalt hemvärn. Det är det många som förordar idag. Bland befälet också. Även om de inte lika gärna formulerar det öppet. Hans von Hofsten, vi ska åka till Moskva, döda ryssen och må bra. Är det viktigt för försvarsviljan att identifiera fienden? Ja, det ligger en del i det. Det får man nog säga. För en sjöser är en sån här slogans att ropa ut dem på det sätt som görs här helt främmande. Men för andra förband som inte har flottans gratis möjligheter att få upp den här kampandan och lagandan i och med att vi sitter i bokstavligen talat i samma båt. De har sån här substitut för detta. Peppa upp sig. Sen kan man diskutera lämpligheten av att nämna främmande makt vid namn. I såna här. Men det gör ju du också. Du nämner ju också främmande makt vid namn. Ja, men det är inte i hetska ordalag på det här viset. Det är en viss skillnad att det rimmar att man när pekar du ut den sannolika motståndaren i ett visst läge. Och att, så att säga att vi vill åka till Moskva och må bra. Det är en viss skillnad.
Det ligger i någon anfallsidé. För att lägga nyans på detta, att det här förekommer i Sverige, så kan jag säga att det är precis samma tendens har, eller innehåll har de i Finland. Mm. En idé som finns i den här filmen och som framförs uttryckligen av vissa värnpliktiga och försiktigare av officerarna är att den här gruppen soldater som är välutbildad och välmotiverad kanske skulle kunna utgöra grunden för en svensk yrkesarmé. Tror du på det? Nej, jag tror inte på det, därför att Sverige är för stort till ytan för att vi ska ha råd att hålla oss med ett renodlat yrkesförsvar. Jag är för att få en ökad andel yrkesanställda på vissa nyckelposter i vissa känsliga försvarssystem. Men i sin huvudsak så tror jag vi måste bygga på värnpliktssystemet. Men jag tror att vi måste minska antalet värnpliktiga. Vi har inte råd att ha fullt antal. Bengt Gustafsson, skulle vi få ett effektivare försvar om vi hade den här typen av soldater bara, om än färre? Det beror på ekonomi. Är man lågt nere i ekonomi, då är rent, om man ser det rent tekniskt, så skulle vi få ut mer av de satsade försvarskronorna om vi gjorde så kallad kategoriklyv. Det vill att man inte utbildade alla värnpliktiga. Men hur slår det i långa loppet på försvarsvilja, vilja hos folket att satsa på försvaret om jag inte själv får vara delaktig i försvaret? Mm. Det finns en svensk tradition att svenska män utbildas för att försvara sig själva. Det den finns är väldigt levande i folket. Det finns ju andra lösa idéer om kring värnplikten. Att man skulle satsa på ett utbyggt hemvärn till exempel, som märks här, som man diskuterar här. Någon typ av grillakrigare eller milisförband eller så. Det finns också resonemang, eller det har väckt sin idé som handlar om att man skulle skapa indelta soldater, ett nytt indelningsväsende där företag skulle kunna sponsra militärer lika väl som man sponsrar operan eller så. Och ha en anställd person som på deltid var militär och som för övrigt. Vad säger du om sådana idéer, Mats? Ja, jag tror att det måste till några andra idéer i alla fall. Och jag håller med om att de antyder här i filmen att man kan ha fler elitförband, då menar inte jag kanske kustjägare, men fler arméförband av bra kvalitet och så ska vi säga ett utvecklat hemvärn. Jag tror det, därför att vi kan inte göra alla 20 armébrigaderna till högkvalitativa, det skulle kosta alldeles för mycket pengar, men vi kan åtminstone göra några så att de har chans. Och sen, Nils Sköld, han kom ju för 15 år sedan eller någonting sånt med den här boken om sina sega gubbar, det vill säga folk med avancerade vapen. Jag tror att han var före sin tid. Jag tror att vi kan ta upp det där igen, och det finns mycket diskussion ute i Europa om sådana tendenser också. Där kallas det icke-provokativt försvar. Jag tror det kan vara dags att börja ta upp de tankarna i diskussionen. Får jag lägga till att jag tror just den här frågan ni tog upp nu kommer att bli en stor fråga inför försvarsbeslutet 91 när Överstyrelsen för civil beredskap och jag lägger fram våra planeringsdokument nu den 29. För den visar att i oförändrad ekonomi måste vi hitta på något nytt. Det går inte med den traditionella försvarspolitiken. Och vill man då diskutera för svensk försvar i oförändrad ekonomi, då måste vi ändra både på lite vad vi ska ha försvar till och tekniken. Låt mig sen säga om de sega gubbarna här att vi har faktiskt tittat på det. Och det är inte så att ska de där vapnen som de där sega gubbarna har vara effektiva, även om man kallar dem enkla, elverobotar, pv-robotar. Det blir inget billigare försvar. Utan alternativet är, som du var inne på, ett grillaförsvar. Problemet med detta är att alla och vi klarar inte av det. Va? Psykiskt, fysiskt. Utan det är bara en del av folket som klarar av den typen av försvar. Behövs det fler kvinnor i försvaret? De har ju visat sig vara bra. Ja. De är bra ur många synpunkter. De höjer utbildningsnivån och de tar bort en del i kulturen som kanske inte är så bra i försvaret. Den typiskt manliga kulturen om jag tycker så. Men får jag säga det när de kommer in på gerillaförsvar och sånt där. Alltså det kallas då i militära termer försvårande operationer in på djupet av landet. Glöm allt sådant. Detta samhälle klarar inte det. Det skulle bli en fruktansvärd katastrof för civilbefolkningen. Vi måste kunna möta en angripare och göra avgörandet i kustgräns. Vi behöver JAS-plan också. Ja, det vet jag inte om det är just JAS-plan, men vi måste ha ett bra luftvärn. Mm. Och vi måste ha kanske inte båtar som von Hofsten vill ha, men vi måste ha kustrobotar och sådant som verkligen kan gå ut och göra nytta. Och vi behöver ha... Men de behöver inte åka plåtschabrak? De behöver inte åka på plåtschabrak, nej, utan de kan stå på lastbil långt in i land.
Det är inget tjusigt. Nej, det är inte så tjusigt som att stå på bryggan, nej. Du Mats, du är alltså, förutom att du nu är generalsekreterare på Civilförsvarsförbundet, så började du som stamanställd officer och har jobbat i karriären, i den militära karriären på generalstaben, och hade Bergs varit överste nu om du inte hade hoppat av till detta mena märkliga verksamhet. Ja, det är möjligt. Om vi talar om såna här förändringsplaner och idéer, lösa idéer, så kommer de ju nästan alltid utifrån. Mm. Har försvaret någon egentlig möjlighet att ändra på sig själv av egen kraft? Väldigt få system har ju möjlighet att förändra sig själv. Och jag tycker jag lider med överbefälhavaren nu som har så många goda och bra idéer, som har att kämpa mot det här tungrodda systemet. Jag tror att speciellt inom officerskåren så finns det vissa saker som är heliga, och detta rubbar man inte. Och sen har man vissa fixeringar. Flyget ska flyga flygplan. Marinen ska köra båt och pansarsoldater ska åka stridsvagn, och att försöka få dem att göra något annat, lösa sin uppgift på annat sätt, mycket svårt. Och sen ska det kosta nästan exakt lika mycket pengar varje år. Det har gjort ända sedan andra världskriget, det är lika mycket pengar till varje vapengren. Fördelningen mellan försvarsgrenarna var nästan identisk. Bosse? Ja, Carl-Johan Åberg, det är du som ska sitta där och putsa ut pengarna, ordförande i försvarskommittén. Vad säger du om de här tankarna? Vad jag gör, jag sitter och fördelar ordet till en 17-hövdad kommitté som sedan ska sitta och bestämma eventuellt, eller i varje fall lägga förslag om det. Nej, jag vill anknyta till en sak, behovet av förändring i systemet. Det har till en del med pengar att göra naturligtvis, men det har också ganska mycket med organisation att göra. Vi har inte kommit så långt i vårt arbete nu. På en punkt har vi lagt ett mycket konkret förslag, det är att vi måste reformera armén. Och det anknyter väldigt mycket till det Mats Ekeblom var inne på här. Alltså att vi skickar ut svenska soldater idag, om vi skulle hamna i en situation, som är för dåligt utrustade och som naturligtvis då frågar sig om det är meningsfullt. Och det måste vi ändra på. Och därför så har vi lagt ett förslag till en ganska genomgripande förändring, reformering av armén, som ska vässa arméns förmåga. Men yrkesarmé vill du inte ha? Nej, nej. Nej, alltså, allting ska bli för det gamla, men nej, alltså värnpliktsprincipen ska vi inte ändra på sig. Men vi måste ge dem bättre utrustning, men, så enkelt är det. Har de rätt som säger att armén kan inte, eller försvaret kan inte förändra sig själv, så att säga? Det är jo, många av de här tankarna kommer ifrån Bengt Gustafsson. Jag tycker vår nuvarande ÖB har gett exempel på ett nytänkande som är mycket intressant. Kan ni politiker förändra armén? Har ni något att sätta emot? De har ju så att säga monopol på kunskapen väl, mer eller mindre. Ja, vi försöker ju läsa in bäst vi kan, men det är ju en stor värld att tränga in i. Men i grund och botten så måste ju politikerna ta det slutliga ansvaret för det här. Det här med försvaret är icke, där ska det slutliga ansvaret icke, hur kapabla officerare vi än har, ska det inte ligga hos militärerna, utan det ska ligga hos politikerna. Och så får vi hoppas att vi kan lära upp politikerna så de fattar kloka beslut här. Hur ser försvaret ut nästa år då? Så fort går det inte att ändra. Men vi hoppas att vi ska kunna slå vakt om värnkraften i det svenska försvaret. För det behövs i den värld vi lever i idag. Jan Öberg, om du fick börja fullständigt från noll. Du behöver inte ta hänsyn till någonting. Vad vi redan har, vilka gubbar som finns och allting sånt där. Börja från noll och bygga upp svenskt försvar. Så vi ser bra, passar Sverige. Hur skulle det se ut då? Ett bra försvar som skulle passa de nästa 20-40 år skulle för det första bygga på viljan till radikalt nytänkande. Alltså den här nöjet och tillfredsställdheten med vad som har varit, och neutralitetspolitiken är bra. Alltså vi måste våga vara lite mer källkritiska i landet. Det är det ena. Det andra är en bra säkerhetspolitik innehåller minst tre komponenter. Ett defensivt militär. Ett icke-våldsförsvar i huvudsak i och omkring städer. Och ett rejält, mycket expanderat civilberedskap. Ett skydd av befolkningen. Om det är någonting det västerländska industrisamhället idag inte kan, då är det skydda befolkningen. Det är det enda vi inte kan. Vi kan kämpa en massa krig, vi kan inte skydda civilbefolkningen. Vi kan inte få det civila samhället att fungera. Vad jag vill i så fall är att skapa en ny styrkebalans mellan militära komponenter och hela det civila samhället. Det civila samhället måste i så fall rustas upp om vi tar krigets möjlighet på allvar. Det gör vi idag bara när det gäller det militära. När det gäller resten av samhället är vi fullständigt ointresserade av möjligheten för krig. Vi ger inte alls de resurser som behövs. Det var de två sakerna. Den tredje saken är en helt annorlunda aktiv utrikes- och nedrustningspolitik. Där vi genom denna omställning av Sverige själv med övertygelse kan
tala om för andra vad de bör göra. För den moraliska standing har vi inte längre i Sverige. En bra säkerhetspolitik är en säkerhetspolitik som tar höjd för, som tar hänsyn till risken i den värld vi lever i och kommer att leva i. Det är en riskfylld värld. Mm. Men som också tar möjligheten för förbättringar, som har ett fredsberedskap. Och idag har vi tagits med en situation där vi inte har det minsta fredsberedskap för positiva förändringar i omgivningen. Sverige är desarmerat när det gäller att förstå en värld utan det kalla kriget. Jag förstår inte vad du säger. Ska vi öka eller ska vi minska utgifterna för det militära den försvaret? Den frågan är irrelevant i den aktuella situationen. Ja, det är den inte. Jag vill ha in, nej, inte för dig, men för mig. Då har vi inte alltså, mycket mer att snacka om. Alltså, vi kan inte varje gång ha en försvarsdiskussion som i huvudsak handlar om det militära, vilket det här programmet också har gjort. Och sen i huvudsak handlar om vad ska det kosta. Det får vi utreda. Först måste vi ha en bra idé om hur det här försvaret ska se ut. Sen kan vi diskutera vad det kommer att kosta. Vi måste göra alternativa modeller. Vi måste göra vad den västtyska SPD gör. Vi måste göra vad think tanks ner genom Europa gör. Nämligen diskutera alternativ försvar. Vi behöver mycket mer forskningskapacitet. Jag tror inte FOA kan göra det. Jan Öberg, på en punkt. Att vi har haft så mycket militärt så att säga här. Sverige ska ha ett efter våra förhållanden starkt försvar. All right. Och det har vi. Men vi har ett defensivt försvar. Vi har inget offensivt. Vi har precis det som SPD och som vi vill att stormakterna ska ta som ett övergångsstadium till att avskaffa allting på slutet. Det är en sak. Men glöm inte att vår utrikespolitik måste vara vår främsta försvarslinje. Det är genom skickligt agerande, genom politiskt agerande, genom nedrustningsförslag och att driva det konsekvent. Och jag menar liksom Inga Thorsson att vi gör detta. Det som är risk för nu när vi ser tendenser till och förslag om nedrustning i Centraleuropa, det är att Norden hamnar i bakvattnet och att inte här händer någonting. Och det som är farligast där, det är att vi får ett överskott av kärnvapenmissiler på fartyg. Och det är därför vi sätter in stötarna just på de här stora farorna. Att lägga ett förbud i Palmekommissionens anda, de föreslog det, att förbjuda alla kärnvapen på alla fartyg. Och det är precis det vi har gjort i FN nu i juni och vi kommer att driva den stenhårt över hela linjen. Alltså för utrikespolitiken är vår främsta försvarslinje. Men det är ju en helt riktig del av analysen när man säger att risken är att Norden hamnar utanför den här diskussionen, utanför Sovjets och USAs nedrustningsåtgärder. Och det menar jag också, det är den stora risken. Men Sverige agerar ju i vissa fall i raka motsats. Nej, jag menar, regeringen välkomnar kärnvapenkapabla fartyg in i svenska hamnar. Men det har jag ju själv sett i sommar. Man får en rakt motsatt politik i verkligheten. Men ni diskuterar situationen här utan att ta hänsyn till verkligheten omkring oss. Vi har signaler till att det eventuellt kan bli en rejäl nedrustning i Europa på 5-10 års sikt. Men vi har ingenting sett av denna ännu. Vi måste ju vänta och se om verkligen den här nedrustningen kommer till stånd. Och för det andra måste vi vänta och se. Innebär den här nedrustningen i Centraleuropa att de militära kapaciteten bara flyttas upp till vårt område i Nordeuropa? Till Leningrads och Baltikums militärdistrikt. I så fall kan vi ju paradoxalt nog förlora på nedrustningsprocessen i Centraleuropa. Och det är oerhört viktigt, och det är det jag menar med realpolitik, att Sverige bevakar sina intressen. För nu har nedrustningsförhandlingarna kommit väldigt nära oss själva. Men varför ska vi vänta? Varför ska vi vänta på de andra alltid? Varför kan inte Sverige med alla dessa fagra tal om neutralitet och nedrustning och alla våra nedrustningsförhandlare och allting, varför kan inte vi ta något litet steg före de andra och säga nej till JAS till exempel? Eller skippa vapenexporten till exempel? Och Pierre Schori, bara en fråga. Hur kan Sverige ha ett defensivt försvar om samtidigt unga svenska killar indoktrineras till att gå och sjunga krigssånger om att de ska åka till Moskva? Kan du förklara det? Du är politiskt ansvarig för detta. Vad tänker du göra åt det? Jag kan förklara detta. De blir inte mer offensiva. De åker inte med till Moskva för de sjunger den här knäppa sången. Som de gärna ska sluta, men gärna ska sluta med. Du tänker ingripa mot det? Där Sverige kan, det hoppas jag ÖB gör. Där Sverige kan göra en roll nu. Positiv jobb. Och där vi gör och där vi efterfrågar, förutom FN och allt det här med fredsbevarande styrkor, det är i Baltikum, det är Polen, Östeuropas liberalisering, demokratisering. Och det gör vi. Så Jan Öberg efterlyste, vad gör Sverige i Östeuropa som händer nu? Idag annonserar Ingvar Carlsson att Sverige satsar ett paket på 300 miljoner kronor för miljöinsats och annat i Polen.
Får jag bara säga en sak här? Det stora misstaget i det som Katarina Engberg säger här är att vi ska vänta och se. Jag menar att tvärtom så måste vi agera för att den här nedrustningen också diskuteras och kommer till stånd i det nordiska området. Och det duger inte att sitta helt tysta och vänta. Nej, men det, vill ingen, det har jag inte sagt att vi ska sitta och tysta. Tvärtom så säger jag att Sverige måste verkligen bevaka sina intressen just i den nedrustningsprocess som vi måste diskutera möjligheten av att få Sovjet och USA att minska sina rustningar här i Norden. Jag kunde... Säg nej till fartygsbesöken. Kräv sovjetiska nedskärningar. Var aktiv och inte som idag tysta och sittandes väntandes på att det ska hända något i Europa. Men det finns ingenting i det jag säger där du kan läsa ut att jag förespråkar passivitet. Men naturligtvis kan inte, vad jag menar är att ett litet land som Sverige kan inte börja nedrusta innan när vi har sett supermakterna göra det. Tror du Katarina möjligtvis att det finns ökade risker, nya hotbilder som det brukar kallas, i den gradvisa isärglidandet av Sovjetimperiet och motsättningarna som vi ser alldeles öppet där? Vi har en väldigt positiv utveckling. Supermakternas kontroll över Europa minskar, men i den övergången till en ny värld så uppstår naturligtvis instabilitet som det alltid gör när något gammalt dör och innan något nytt tar form. Och vad vi idag behöver vara rädda för i första hand är kanske inte de här pansarbrigaderna som kommer genom Fulda-gapet i Västtyskland, utan det är istället just instabilitet som kan uppstå i Östeuropa på grund av den i grunden positiva omvandlingsprocess som sker där. Vad händer om vi får båtflyktingar från Baltikum till exempel som kommer in på svensk territorialvatten och förföljs av Warszawapaktsstyrkor, flottstyrkor? Ja, vad händer då med ditt defensiva försvar? Det klarar vi sånt. Vi ska förebygga sådana situationer och det är därför som vi ska utnyttja och stödja perestrojka exempelvis. Det är lätt att säga, men så plötsligt uppstår det. Den enda vi började, jag blev inte klok riktigt på vad du sa. Jag vill ställa samma fråga som till dig som Carl-Johan Åberg ställde till Jan Öberg. Nämligen, vad talar du om? Är det ett mindre försvar, ett annorlunda försvar? Hur ser det defensiva försvaret ut? Det ser ut ungefär som idag i storlek och satsningar. Det är ingen som förespråkar upprustning egentligen, utom kanske Moderaterna lite på marginalen. Egentligen inte. Men det finns ju också andra hot att tala om, flyktingar. Knarkhotet kommer att bli ett av de stora grejerna här nu. Om USA skulle lyckas, vilket vi får hoppas, att täppa till, då kommer du få en jätteflod riktad mot Europa. Där måste vi också sätta in en offensiv. 90-talet kommer innehålla mycket icke-militära hot. AIDS, folk är ju rädda för att dö av AIDS än av ett anfall från öst. Det är ju helt klart nu. Och det blir 90-talets stora frågor. Utveckling i Östeuropa, Västeuropas integration och de här konsekvenserna med det då borde försvaret under kunna tiden, bli billigare. Jo, under tiden, vi ska först se också att det här blir en genuin, äkta process med nedrustning. Det har uttalats mycket att man ska nedrusta och vi stöder detta och driver på. Men vi vill också se det innan vi tar de här ensidiga åtgärderna själva. Naturligtvis kommer vi hänga med om det blir så. Vi har inte fått försvar för vår egen skull bara. För att ha roligt så att säga. Vi har det för vårt försvar och det har hjälpt oss i 175 år med en bra neutralitetspolitik. Det ska vi vara stolta över, inte sitta självplåga och så mycket av programmet har delvis handlat om. När det gäller diskussionen om defensivt försvar så ska man komma ihåg att den förs ju väldigt mycket i Centraleuropa där det handlar om att beröva de två militärpakterna deras offensiva förmåga. Och det är ju egentligen, vi har inte det problemet, vårt försvar är inte inriktat på anfall, det hotar inte någon. Nej, men däremot vår befolkning kan, om vi får ta det på allvar, råka ut för nya risker. Och en av delarna i totalförsvaret är hur civilbefolkningen ska klara en kris och ett krig. Här har man faktiskt haft väldigt mycket olika idéer. En på 60-talet, en idag. Vad händer om en stor stad, till exempel Stockholm, skulle drabbas av ett anfall med atombomber? Vad händer med husen? Och framförallt, vad händer med människorna? Utrymning, det är det bästa skyddet ifall vi blir utsatta för hot om anfall med kärnvapen. Snabbutrymningen av Stockholm, Göteborg och Malmö är i full gång och har hittills i stort sett gått tillfredsställande enligt de uppgjorda planerna, meddelar Civilförsvarsstyrelsen. För de personer som ännu inte utrymt gäller det att noga följa föreskrifterna om utrymningsväg. Man har också konstaterat att flera familjer försökt ta med sig mera än vad som är lämpligt. Och Civilförsvarsstyrelsen understryker vikten av att inte mera tas med än vad som kan bäras i händelse att det egna fordonet blir stående på vägen. En hel del är en hel del människor som ska iväg. Omkring 16 som åker med idag. Hur kommer de att färdas? Med buss? Ja. Och vet systerinen vart de ska? Ja, första anhalten det blir Kungsängen och sedan så vet vi inte mera. Vet ni inte mer? Nej. Detaljerade utrymningsplaner för alla större städer. Det var den gamla civilförsvarsfilosofin. Och idag,
Hur ska befolkningen stanna kvar på hemorten? Ja. Så ja. Får höra om du kan säga någonting. Ett skrik bara. Kommer för att visa er masker som finns för barn om det skulle hända någon katastrof eller liknande. Här har vi en sort som är för lite större barn. Säg en gång till vad du heter. Madeleine. Madeleine. Oj, du kommer fram här fram. Precis som en regnjacka. Så. Det är en hund. Känns det bra när det andas? Ja. Är det varmt? Jag ska visa det här skyddet som finns för spädbarn. Då måste man först ta ut barn och madrass. Och det här då är ett skydd som skyddar honom för henne, är det kanske? Henne för olika utsläpp och sånt. Drar man igen lite här, jag drar inte hela vägen nu. Och sen för att hon ska få luft så pumpar man den här. Vad gör ett hemskyddsombud för nytta om det skulle bli krig? Ja, nu kommer in på en känslig fråga och det är att vi pratar ju inte krig här på Södermalm. Utan vad vi i första hand pratar det är ju alltså att använda de här hemskyddsombudna i större katastrofer, men i krig. Ska ett hemskyddsombud hjälpa till och se till att folk kommer ner i skyddsrummen? Som inte finns. Som inte finns, helt rätt. Här på Södermalm har vi en brist på 50 000 skyddsrumsplatser. Men, ja, vad tjänar då hemskydden för funktion? I krig. Ja, nu är det att det inte bara skyddsrummen, utan vi har ju skyddade utrymmen också. Vi får lov att använda alla utrymmen vi kan. Och i och med det att man i dagens läge så är det aldrig aktuellt att utrymma de här större stadsdelarna som Södermalm. Utan vi ska ju behålla befolkningen här. Vad ska vi ta vägen ja. Om det blir ett... Om det händer en gasolycka ja, eller någonting så... Ja, här har ni inget skyddsrum här i ert hus här. Ja. Utan nu får ni gå till Gotlandsgatan 37. Dit hinner ni inte, nej. Sa de på sociala. Så det är lite dåligt planerat. Men... Oh! Vi får inte använda tunnelbanan alltså som skyddsrum. Nej. Nej. Utan ni får gå dit. Vi ska gå till Gotlandsgatan 37. Och där finns skyddsmaskerna då? Och nyckeln... Skyddsmaskerna finns ju nu i Mariaberget. Så först så ska vi till Mariaberget ja. Och sen ska vi springa till ja, Gotlandsgatan. Med alla barn. Med alla barn. Med alla barn. Ja. Så är det. Inte idag. Och skyddsmasker finns det inte till alla här på Söder. Så att det... Det finns 60% till 60% av de vuxna och 30% av alla barn finns det masker till. Vad fick du för tankar när du var med om den här förevisningen? Ja, först och främst var det att man aldrig har tänkt på det här förut. Det tyckte jag var mest skrämmande. Eller att man aldrig har fått någon information överhuvudtaget. Sen är det ju bra att veta vad som finns. Sen upptäckte vi nu här under den här informationen att det var alltså 30% av barnen då som det finns masker och skyddskläder till. Och då undrar jag alltså, vem ska bestämma vilka 30% som ska klara sig? Jag vill inte vara en av de två som kanske jobbar här en eftermiddag och det händer som bestämmer mellan liv och död eller... Karin, har du gjort någon civil försvarsövning? Nej. Vet du vad det innebär? Nej. Vet du var ditt skyddsrum ligger? Nej. Hur många barn har du? Tre. Det finns en mask till dem. Mats, att jag skulle behöva ett skyddsrum i krig, det förstår jag naturligtvis. Men finns det tillfällen som gör att jag skulle kunna behöva det imorgon? Veta vad det finns, menar jag. Om det finns. Ja, det är klart. Det kan ju inträffa olyckor även i fredstid och ett skyddsrum kan vara bra att ha. Men det är så att de kräver 48 timmar för att göra sig i ordning. Och
Det är målet i alla fall. Många av skyddsrummen som vi har klarar inte det här ändå. Därför att det finns inte folk som kan ta hand om dem och så vidare. Men det håller vi på att försöka rätta till nu. I filmen här såg man flera hemskyddsombud som var i aktion. Och det är en ny organisation som vi håller på att bygga upp, hemskyddet. Det ska bli fram till 92 25 000 frivilliga. Vi har idag 12 000 som vi då rekryterar och utbildar. Och de här ska ju alltså veta var skyddsrummen finns. Och det ska finnas ett hemskyddsombud i princip i varje hyreshus, i varje bostadsområde. De ska veta var skyddsrummen finns, hur de ställs i ordning och så vidare. Det här är då ett nytt sätt att tackla civilförsvaret. Kan du tänka dig någon situation, eller kan du beskriva någon situation där civilförsvaret skulle behövas i fredstid? Ja, det har ju förekommit en del såna här olyckor med, ska vi säga, stora bränder, kemikalieutsläpp och sådant, där inte de här skyddsmaskerna som ligger någonstans långt borta i berg och som egentligen är avsedda för stridsgaser, de kan man inte använda. De kommer man inte åt i tid. Skyddsrummen är för dåligt, de har för dålig beredskap. Det går inte bara att gå ner där och skydda sig. Men vi har ju en sån här hemskyddsorganisation som alltså kan även i fredstid hjälpa till med att ge råd åt folk och att informera och såna här saker. Att se till att folk kan utrymma farliga områden. Civilförsvaret ingår ju i totalförsvaret, ja. Och man säger alltid att det är en viktig del av totalförsvaret. Mm. Hur mycket pengar får ni i förhållande till de här herrarna? Ja, om du ser på civilförsvaret, eller det civila försvaret totalt, så har ju 1,8 miljarder idag. Mot, ja, vad är det, har knappt 30 miljarder. Idag för det militära försvaret. Sen när det gäller just... Är det en rimlig proportion, tycker du? Jag tycker att proportionen inte är rimlig, därför att det borde satsas betydligt mer på det civila försvaret. Och det har flera varit inne på här, bland annat Jan Öberg, att detta sårbara samhälle som vi har. Tycker du, Bengt, att det är en rimlig proportion? Eller skulle du också vilja ge? Man talar ofta i avvägningstermer att ta från den ena och ge till den andra. Som de planer kommer att visa som ÖCB och jag lämnar in om bara ett par veckor, så blir valsituationen i oförändrad ekonomi blir mellan, ska vi främst ha ett försvar för fredskris och neutralitet eller ska vi ha ett existensförsvar? Och då balanserar man civila och militär mot olika åtgärder. Så det är inte så enkelt. Satsar man på det ena i det militära försvaret måste man satsa på samma grejer som har betydelse i det civila delen också. Låt mig sen säga att vi fullständigt har glömt bort att skydda befolkningen i svensk totalförsvar. Det tycker jag är konstigt när vi har byggt 6,5 miljoner skyddsrum. Fattat beslut om att skaffa skyddsmask åt alla svenskar. Och satt upp en stor räddningsorganisation. Vi har inte alls fullständigt glömt bort det. Nej, men om beskrivningen gäller för västvärlden kan jag hålla med om det. Men inte för Sverige. Men det räcker fortfarande inte i Sverige. Nej, det bästa försvaret är ett bra luftförsvar. Nej, men det stora problemet är ju att det är de mest sårbara områdena, storstäderna. De mest känsliga, där är också de största bristerna när det gäller civilt försvar. Och det här försöker vi nu stötta underifrån, alltså genom att människorna måste själva komma med och skapa sin egen beredskap. Vi kan inte lita på de här stora systemen och myndigheterna. Och då är det hemskyddet, civilförsvarsförbundet. Men kan ni fortsätta att diskutera hur pengarna ska fördelas mellan civilförsvar och militärt försvar då, men vad det gäller civil, ni får i alla fall lite, civilmotstånd, där får man ingenting. Vi ska titta in hur det går i ockupationen av Örebro. Ylva Wechtel. Ja, situationen i Örebro har blivit allt mer laddad. Ockupationsmakten har infört utegångsförbud, mötesförbud bland annat. Och de fackliga organisationerna, de har proklamerat generalstrejk. Man har också kallat till massdemonstrationer på Stortorget. Och ockupationsmakten har svarat med att förklara att man kommer att möta våld med våld. För att på så vis få slut på sabotagen som nu har drabbat Örebro län. Men plötsligt så såg det då inför detta hot om våld mot våld ut som om örebroarna skulle mjukna. Och man inledde förhandlingar med ockupationsmakten och var villig att göra vissa eftergifter om också ockupationsmakten gjorde vissa eftergifter. Men nu har läget låst igen och hur det här ska sluta är ganska ovisst. Känns det meningsfullt det här? Alltså alldeles på allvar, du som vill, Axel Islén, du som vill ha studier här. Ett sånt här spel, är det
Är det meningsfullt? Är försvaret, sånt här försvar meningsfullt? Ja, vår uppfattning är att det här spelet ger en illustration till att när kommunledning, kyrka, fackföreningsrörelse samverkar så kan man faktiskt åstadkomma väldigt mycket besvär för en ockupationsmakt. Vi inser självklart att vi kan inte möta militära enheter med den här formen av motstånd. Men vi tror att det kan uppstå lägen där ett militärt försvar är nedkämpat och det återstår då att möta inkräktaren med civilmotstånd. Och då måste det också vara meningsfullt att förbereda det. Ja, men härnäst, biskopen, så tar leder Fie sig för att ta ut några hundra från din församling och skjuta av dem. Är det värt det? Ja, det är ju inte värre än att det sker inom ett militärt försvar. Men vi tror om det är barn kanske? Vi tror att ett konsekvent icke-våld där människor har lärt sig hur man hanterar det här och samverkar på alla nivåer i samhället har så stora möjligheter att möta den här typen av provokationer att det ändå är meningsfullt. Vi kan inte förutsäga vilka situationer som kan uppstå, men så långt det är möjligt måste vi vara förberedda att tillsammans möta också en ockupation på det här sättet. Får man fråga Nils Sköld, möjligtvis i din vanliga egenskap utav yrkesmilitär. Om du skulle tänka dig in i en offensiv situation, dina kollegor någon annanstans på något hav, skulle möta en sån här befolkning, är det avskräckande? Drar man sig då för att ta dem i första hand eller? Jag tror inte det kan vara en liten del av detta, men det är ju så att det som avskräcker, det är ju till att börja med vad kostar det i tid och resurser för att komma hit och ta de mål i Sverige man behöver. Nästa som betyder också, det är vad räknar vi, vad kommer att kosta att hålla målen, hålla de här basområdena så länge som fordras för att lösa uppgiften. Där blir naturligtvis det som de möter i form av grillaförsvar, eller vi kallar för fria kriget, blir kanske ännu viktigare, ännu farligare. Men även detta civilmotstånd kan ge ett bidrag till de ökade kostnader, den ökade mängd människor, de ökade mängd resurser som måste sättas in. Och det gäller för oss att totalt sett få att det kostar så mycket tid och resurser att man avstår. Det kan vara ett litet bidrag, så jag har inget att invända mot att man studerar det vidare. Men du som då yrkesmilitär, om du skulle befinna dig i den här situationen i verkligheten, skjuter du inte av det här gänget bara och sätter dit några andra? Varför sitter du och förhandlar med dem? Gör man det i verkligheten? Ja, det finns ju ingen anledning att bruka mer våld än vad som är absolut nödvändigt för att få några mål. Och i det här spelet så har vi haft det syftet att vägarna genom området ska vara öppna. Vi ska förbruka så lite resurser som möjligt. Vi bedömer det att vi har haft en del trubbel, men i stort sett har våra operationer kunnat gå ostörda av detta genom de åtgärder vi har vidtagit. Och jag vill framhålla detta eftersom jag i maj så Gaza under utegångsförbud. Vi har icke någon gång överskridit Genèvekonventionen. Vi ligger långt under den ockupation som idag råder i Gaza. Så också du tycker att sådana här studier är meningsfulla? Ja. Vi skulle införa det på allvar i Sverige med institut och sånt? Eller? Alla, ja, det vill jag inte säga, därför det förslag som har kommit tycker jag lite grann i baklänges resonemang att man ska åstadkomma sysselsättning i Örebro, men det är en annan sak. Men alla studier anser jag i och för sig är värdefulla. Karin. Björn Eklind, tycker du att civilmotstånd är en bra idé? Ja, det finns mera komplikationer än vad som kanske framgår här. Jag tror att erfarenheterna från andra världskriget visade att i varje land som blev ockuperat uppkom ett inbördeskrig. Det fanns kvisslingar, det fanns olika hippos och det fanns människor som var beredda att hjälpa ockupationsmakten med att driva igenom det ockupationsmakten ville. Och så fanns det en motståndsrörelse. Och de här två sidorna började bekämpa varandra. Så det de skulle spela med där inne då, det är alltså inte en ockupationsmakt som försöker utsätta örebroarna för någonting elakt, utan det är svenskar som samarbetar med ockupationsmakten. Det här inbördeskriget som fortsatte då efter med repressalier eller kan vi säga, rättegångar mot de som hade hjälpt ockupationsmakten. Och såren från de här händelserna ligger kvar långt in i vår tid i en del länder. Vi hade ett program om Rinnanligan i Norge för inte så länge sedan i TV. Du menar alltså att vad ockupationsmakten gör är att ställa sig bredvid och se hur vi slåss på varandra? Ja, det är vad det kommer att bli.
Och civilmotståndet är man ska driva, det kommer då att man försöka driva mot de svenskar som samarbetar med ockupationsmakten. Inga Thorsson, vad säger du om sånt här? Är det väsentligt överhuvudtaget när vi talar om säkerhetspolitiken för 90-talet att titta på såna här saker? Det finns mycket väsentligare uppgifter. Om jag på 5 minuter så ska jag kunna säga någonting om det, så skulle jag säga att 90-talets stora uppgift, den viktigaste säkerhetsuppgiften, är en omdefiniering och en väsentlig vidgning av säkerhetsbegreppet. Låt oss minnas att vi lever idag i en enda värld där de världsvida problemen skapar nya, icke-militära hot mot säkerheten. Och det påverkar Sveriges, liksom alla andra länders, framtid. De problemen härstammar i stor utsträckning från situationen för de fattiga länderna. Liksom relationerna mellan de rika och de fattiga länderna. Och låt mig bara ta ett par exempel. Vi har i de fattiga länderna idag en galopperande inflation, en ökande sysselsättningskris, en skuldbörda som är fullständigt orimlig. Och det här leder till social utarmning för människorna som kan leda till sociala omvälvningar. Och det här utgör säkerhetshot mot hela världen. Vi har en miljöförstörelse som framförallt i u-landsvärlden beror på deras fattigdom och som de inte själva kan råda bot på. Vad gör vi för att hjälpa dem? Rajiv Gandhi, den indiska premiärministern, la för 2 dagar sedan i Belgrad fram ett förslag om att man under FNs regim ska skapa en internationell miljöfond för att hjälpa u-länder att verkligen klara sina miljöproblem. Det hänger direkt samman med deras fattigdomskrisen. Vi har energi-, resurs-, miljöfrågorna, vi har den ökande befolkningsökningen, vi har krigsrustningarnas negativa sociala och ekonomiska verkningar. Allt det här är de nya hoten som 90-talet måste möta. Och om vi inte lär oss att verkligen definiera det här i termer av säkerhetshot också mot Sverige, så missar vi kanske den väsentligaste uppgiften som vi står inför. Och jag har bara fått ett par minuter på att utveckla det här, men det är den väsentliga stora uppgiften. Och jag vill särskilt betona nödvändigheten av att vi i det sammanhanget också gradvis på sikt ökar vår svenska bistånd med sikte på att medverka i lösningen av uländernas miljöproblem. Därför att om vi inte löser deras miljöproblem, så löser vi inte heller deras fattigdomsproblem. Det här är de stora uppgifterna. Och det är det möjligtvis vi skulle lägga mera pengar åt på istället. Istället för att... Jag gör ingen avvägning, men vi behöver lägga mera pengar. Det måste ju förr eller senare. Vi behöver lägga mera pengar. Ja. Vi måste gå in för en långt mindre resurslösande livsstil. Om alla i världen skulle försöka att komma upp till vår levnadsstandard, så skulle världen snart gå under av förgiftning, överhettning och allt annat. Det är vårt problem. Det instämmer ni också. Vi fick en enighet här mellan politiker och militärer. Karin, du sitter hos några ungdomar som har suttit här och blivit varma och lyssnat hela tiden. Ni är så pratsamma med de här borden, så de har inte varit med. De är liksom ännu så unga att de går i skolan, de är inte experter på någonting. De är de som ska försvara oss så småningom. Hur reagerar ni? Jag har en direkt kommentar som jag tänkte på, som är antagligen det viktigaste egentligen. Och det är hela nationalkänslan överhuvudtaget. Det är otroligt låg som det är just nu. Det är spioner som åker genom Sverige, det är terrorister, materiellt när vi står där med någon gammalmodig k-pist, med allting. Är du inte stolt över att vara svensk, menar du? Jo då, det är, men det är ju fult på något sätt i Sverige att gilla Sverige, men ändå förväntas det av mig att du ska rycka in och göra lumpen nästa år. Ja. Känns det meningsfullt och intressant? Nej, det är väldigt blandade känslor. Alltså. Därför att svenska försvaret, jag tror att det är väldigt låg materiell standard på det. Mm. Vilket gör att det känns tråkigt att gå ut och bli slaktad i princip. Men det här med nationalkänslan som du pratar om, det tror jag massmedia har ganska stor uppgift där, för att ni har hela tiden hållit på och tagit fram det som är dåligt i Sverige. Tagit fram alla negativa saker. Om man istället, då blir man inte stolt över att vara svensk längre. Jag måste säga, jag har haft en helt annan reaktion på det här programmet. För att i det här programmet så har vi alltså fått ännu ett program där man liksom bara har tagit upp då en enda hotbild liksom. Och en enda försvarsform. Det är samma utgångspunkt hela tiden. Den enda hotbilden, det är en attack mot Sveriges militärt försvar liksom. Och enda försvarsform vi kan ha, det är ett militärt försvar. Det är det man har tagit upp här och diskuterat. Okej, Inga Thorsson och John Öberg har gjort några tappade försök liksom, och
blir inne på något nytt. Men i övrigt så har man kört samma sak. Jag menar, ta till exempel den här killen här som den här militären som sa att ja, men vi kan ju vara passiva. Då dånade skrattet här inne. Alltså, och jag blir så upprörd över det. Därför att, jag menar, det är ett erkänt fenomen, det här med passivt motstånd. Det är en sak som fredsforskare forskar på idag och verkligen verkligen ser med och respekt. Det skulle vi satsa mer på, tycker du? Mm. Jag menar, det är en alternativ försvarsform. Vi måste satsa på de alternativa försvarsformerna. Och vi har också bara i det här programmet sett på en enda hotbild. Ja, men, de komplementerar varandra, alla de här tre. Civilt motstånd, civilförsvar och militärt. Vi behöver nu beter ni er precis som de här andra som ni har skakat på huvudet åt. Nu är det Madeleines tur. Ja, jag tycker så att vi ska väl lösa den här lilla krisen vi har i vårt försvar. Jag tycker försvaret ska få de pengar som behövs för att rusta upp det här och göra det bra. För jag tycker vi måste få ett starkt civilförsvar och ett starkt psykologiskt försvar. För att tillsammans med det militärförsvaret så kommer det smaka mer än vad det kostar. Eller det kommer kosta mer än vad det smakar. Eller en stor fråga som har legat under den här diskussionen, det är frågan om man kan lita på Gorbachev eller inte. Alltså om avspänningen är att lita på. Litar ni på Gorbachev? Ja, jag litar på Gorbachev. Fast jag tror inte att läget är stabilt i alla fall. Som en hypotes kan man se, vad händer om Gorbachev blir mördad imorgon? Vad händer? Linus, litar du på Gorbachev? Jag känner eller tror du han blir mördad? Jag tycker inte det är det enda intressanta. Jag tycker det finns många andra hot. Jag känner till exempel, jag måste säga, som personer känner jag inte ett direkt hot från er. När ni sitter här bredvid då, det här är det militära bordet. Men jag kan ta ett exempel. Nyligen så hade en övning i Norge. Där en NATO-övning. Där, som gick ut på att man då bombade Tromsö. Därför att sovjetiska militärer hade gått med, är du lika rädd för NATO så att säga? Vad är det du vill säga? Nej, jag vill säga att NATO bombade, Norge bombade sitt eget land och sin egen befolkning därför att sovjetiska soldater hade gått i land där. Vad gör svenska militärer när sovjetiska när ryssarna går i land på svenska skärgårdsöar? Vad gör man då? Där har vi ett annan hotbild. Vi har många andra hotbilder som aldrig har tagits upp i det här programmet. Ska vi kunna vara överens om en enda sak i alla fall? Och det är att det här är ett oerhört stort ämne som rymmer oerhört många aspekter. Och att vi har försökt haft lång tid på oss, men rushat igenom det för att liksom försöka trampa något lite grann på alla de väsentliga aspekter som finns. Men det här programmet, som nu snart är slut, är inte slutet. Det är snarare ett startskott. Därför att, för en mycket bredare diskussion. Därför att alla Sveriges studieförbund, säger till dig som vi pratar med det här, kommer nu att starta cirklar om svensk säkerhetspolitik. Alla studieförbunden. Och det finns speciellt studiematerial producerat. Frågan är ju då, och det är den stora frågan som gäller oss för oss alla. Hur ska vi kunna hålla Sverige och världen utanför krig? Det är en fråga som engagerat väldigt många. Kanske framförallt de unga. Ska vi sluta det här programmet med att titta på ett fredsmöte sommaren 1989. Vi ber oss till Murmansk och vi tackar er som har varit här allesammans. Ja, det är långt till Murmansk, men det kommer nog, skulle jag hoppas. Av någon anledning så tog det en liten stund att komma fram till Murmansk. Här är vi i Murmansk. Nej, det var vi inte. Ja, det är så sent så det krånglar. Bort med kärnvapen i öst och väst var huvudparollen i det demonstrationståg som avslutade freds- och miljöfestivalen i Murmansk i somras. Svenska, norska, finska och sovjetiska freds- och miljöorganisationer stod som initiativtagare och arrangörer. Och cirka 1500 personer, ungdomar mest, hade kommit. Demonstrationståget gick från festivalområdet genom Murmansk och ner till hamnen där ett stort krigsfartyg låg. Tidigare på eftermiddagen hade festivaldeltagarna varit inbjudna att besöka fartyget. Visserligen var det väl ingen som trodde att man skulle få se något riktigt hemligt, utan istället var det ett försök att ge militären ett mänskligare ansikte. Hjärtligt och avspänt var det likväl, och många bra kort i fotoalbumet blev det. Men varför väljer man Murmansk för en freds- och miljöfestival? Murmansk som för många står som en symbol för hotet från öster.
Jo, just därför, förklarade man. Och för att man vill tro vad Michail Gorbachev sa i ett tal 1987 just i Murmansk, att Sovjet vill delta i arbetet för en kärnvapenfri zon i Norden. Festivalområdet såg ut som ett stort tivoli. Och i tre dagar diskuterades det om den hotade fjällskogen, exploateringen av Kolahalvön, risken för kärnvapenolyckor och nedrustning. Men är det här bara spektakel? Eller vad betyder en sån här festival? Ja, jag tror att det är enormt viktigt. Det är viktigt för oss för att vi får se Murmansk som är ett slags begrepp inom fredsretoriken. För det här, och också ett verkligt begrepp, för här finns då en väldig massa kärnvapen. Två tredjedelar av Sovjets strategiska ubåtar. Det blir verkligt. Fiendebilden vittrar ner. Hotet finns fortfarande, men det får ett ansikte. Och jag menar, skulle det hända någonting så tror jag att vi vet att här finns då alla dessa människor som vi lärt känna. Och sen så ser de också hur vi arbetar. Om det nu blir en demonstration här imorgon, så är det ju ett sätt för, som vi kan visa att så här arbetar vi, vare sig det är kärnvapen i öst eller väst. Och det kanske kan inspirera dem. Vi har också försökt att plantera tanken att arbeta med kärnvapenfria zoner och föreslagit att de kommunala myndigheterna här i Murmansk ska göra det här staden till en kärnvapenfri stad. Och att invånarna i Murmansk ska inspireras av vårt sätt att arbeta med, kring hamnarna till exempel. Och fortsätta. Tycker du att ni i den diskussion som har varit ändå förstår varandra, når varandra? Ja, första kvällen och första dagen så var det ju väldigt mycket ryssar här. Jag tror att det var flera tusen första kvällen. Det var ju helt fantastiskt, ett folkliv. Alltså där man gick in i samtal med vanliga människor här i Murmansk. Det tycker jag var helt otroligt. Det finns motsättningar som har blottlagts i diskussionen, men det finns också mycket mer öppenhet än vad jag väntade mig. Jag har varit i Sovjet 2 gånger tidigare i mitt liv, en gång i Leningrad, en gång i Moskva. Och detta går inte att jämföra. Alltså. Det är så enormt. Vi har ju flera ubåtskaptener här som vi diskuterar nedrustning med. På ett alldeles, och vi kan tala om vad vi tycker alltså, öppet. Och han svarar på sitt sätt och vi finner någon slags möjlighet att förstå varandra. Men festivalen var inte bara ett idéutbyte utan också ett kulturmöte. Och nog tittades det lite förundrat på den här finska rockgruppen som spelade i Stadsparken. Vid den högtidliga avslutningen framfördes de krav som man gemensamt kommit överens om att driva, både i de nordiska länderna och i Sovjet, nämligen en 10-procentig nedrustning och att de pengar som på så sätt frigjordes skulle användas för att i första hand rena Östersjön. På så sätt får man freds- och miljösträvanden att sammanfalla.